Morgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon och varmt välkomna till Fotbollsmorgon avsnitt 383. Elsa Alm, Per Frykebrant, Axel Nyslander. Det är dagens panel. Det är det. Vilken panel. Vilken julpanel. Det är en härlig julpanel. Sen ska det sägas att Noah Bachner kommer om en halvtimme. Mm. Och sen så kommer även Gustav Reinfeldt. Julen själv. Precis. Ja, precis. Han har plockat åt sig det epitetet. Ja, den var ledig. Ja, julen själv, ja. Det är ingen annan som har liksom tagit det begreppet. Nej, precis. Nej, nu är han liksom, nu är det han som kan julen i Sverige. Mm. Men det skulle också kännas som att man ska hyra in en jultomte. Alltså betala någon att liksom komma och lussa för den. Liksom. Då känns ju Gustav ganska bra till hans. Han har ju utseendet. Ja, men verkligen. Och jag tänker, det är ju några som hyr ut sig sådär. Mm. Var tomte. Är du en av dem? Nej, men du skulle kunna vara. Alltså jag går ju tomte själv. Gratis. Och det är väldigt få som vill köpa in den. För hänger du på oanmält hos folk? Det är inte oanmält, men man kan liksom, alltså där i takten där det går. Jag kör lite mer konceptualiserat. Alltså säg en tematisk tomte. Så den personen som har varit liksom väldigt aktuell det senaste året. Typ Trumpten var det för år sedan. Okay. Osama bin Laden. Och liksom inte sånt. Så det hänger på att det inte finns barn i familjen som kan bli rädda. Men oftast de här som hyr ut sig är sådana som man kanske inte skulle hyra in. Mm. Liksom typ Torsten Flink kanske känns. Men det skulle vi haft med i musikgruppen, men annars att Per kommer och lussar hos en oanmäld. Ja. Alltså att du bara liksom går runt och plingar på med den här tematiska tomten då. Precis. Det skulle jag gärna göra. Men det vi hade ju andra fina saker med i musikhjälpen på bössan ändå. Men det jag skulle säga var att Gustav är kanske en form man faktiskt skulle betala för att ha som tomte i så fall. Absolut. Men det här blir sista Fotbollsmorgon för året för er del, tror jag, va? Mm. Hur känns det? 2023. Nu ska vi stänga Fotbollsmorgon året. Vi ska göra något avsnitt till. Vi ska köra imorgon och sen kommer vi göra ett till i helgen också. Just det. Mm. Men helt okej år, men vi är inte nöjda, va? Nej. Nästa år, alltså, då jävlar. Jag och Elsa har ju stora planer för 2024. Och verkligen. Okej, okay, ja. Så pass. Ja. Mm. Nej, men ni har varit väldigt, väldigt starka under onsdagarna under 2023. Men det gläder mig att det finns ytterligare steg att ta, alltså. Ja, gud ja. Och som sagt var, silverfönstret öppnar ju här nu om någon vecka. Så att det gäller att prestera ända vägen in i mål så att vi inte byts ut. Så att ingen av oss hamnar på free transfer. Precis, det finns steg att ta, men det finns också en rädsla. Det är nog mer. Alltså andra upplever att det finns någon av oss kanske sitter på ett utgående kontrakt. Det kan ju vara svettigt. Exakt. Alltså det finns alltid saker att köpa för. nästa vecka, nästa år kanske onsdagen ser helt annorlunda. Ja. Annars så ser man ju fram emot försäsongsträningen i januari. Den kommer behövas. Just det, precis. Efter några veckors uppehåll. Ni sitter hemma och bara tränar. Pratar med er själv. Ja, precis. Det gör jag för dig redan. Ja, precis. Det är inget nytt för dig. Nej, men vi ska stänga Musikhjälpen ordentligt, tänkte jag. Vi var ju där, Elsa, det var ju superkul. Och vi lyckades alltså samla in 114 552 kronor. Det är otroligt. Fan starkt. Ja, verkligen, grej, verkligen. En liten applåd till det, va? Det tycker jag. Och ja, för att om man ska, vi har ju haft en auktion för 2-3 år sedan och den landade väl, då fick man gästa valfritt dobb-tv-program, men kommer inte ihåg, men landade kanske på 20-25 tusen, ja. Kanske lite mer, jag är osäker, men någonstans där. Och förra året hade vi en bössa som inte kom upp i några våldsamma summor. Så det här är ju verkligen ett nytt steg för oss att kunna hjälpa till och bidra för Musikhjälpen. Mm. Och som, totalt landade det på 59 510 761 kronor. Så att mycket pengar som har samlats in under den här veckan, och vi fick bidra med lite grann från vårt Fotbollsmorgonhåll också. Precis, och vi har också lärt oss mycket, kanske hur man ska sätta olika nivåer. Verkligen. Finns det lite lärdomar att ta? Ja, verkligen. Alltså, den är på många sätt helt orimlig, den här listan med delmål. Det är helt bizarr faktiskt. Ja. Man har ju sett, liksom, när man sitter och kollar på musikhjälpen, så har man sett olika liksom
om det är poddar eller liknande, har lite sådana listor. Så. Mm. Man har märkt att så här, vår är just den mest orimliga man har sett. Man skulle kunna vända på hela vår. Ja, gud ja, gud ja. Alltså det finns så många saker som är, du och jag har ju sålt oss alldeles för lätt. Ja, jag skulle vilja säga att ni har sålt det kanske billigast i hela Musikhjälpen. Ja, det är inte omöjligt. Ja. Alltså, jag ångrar att man inte fick se listan innan man sålde sig. Alltså att man fick se de andra... just det, precis. Men vadå, ska Jesper sitta i Batman-kostym för 120 och jag ska sitta i Geist-tröja för 40? Liksom. 40. För 120, då borde Jesper liksom gå runt på stan och typ skrämma barn i den där kostymen. Ja, exakt. Och alltså att sitta här är ju ingen grej liksom. Nej, precis. Och I remember, vad landade den? Vad var din? 35 tror jag. Precis. Ja. Men det var också så här, jag har ju ändå varit sugen på att genomföra det, så då när Otto sa så kastade jag in den, men också så här, vi visste ju inte var vi skulle landa. Men, nej, men när, just därför känner jag, fan, det hade man kunnat trycka upp, för att det hade varit roligare också att kunna, det blev så, hopp, då skulle du göra den här, alltså det gick så fort bara. Mm. Ja, så det är så himla lätt. Exakt, exakt. Så det var provocerande. Men Jesper måste ju fan kunna sitta här som Batman utan 120 000. Ja, ja. Annars är det illa. Sen tror jag att han tycker säkert att det är ganska jobbigt. Han känns ju inte den som älskar att gå på maskerad liksom och klä ut sig, utan han vill vara sig själv i alla sammanhang. Så att jag tror att han, det kommer liksom kännas som han behöver sätta sig som Batman. Men ja, jag tror inte Christian, inte att han ska göra det. Ja, jag tror inte att Christian Bale och Robert Pattinson, de här, kommer känna sig speciellt hotade efter att ha sett det här programmet. Nej, det tror inte jag heller. Men Elsa, det är dags va? Det är väl det. Ja, för att vi det ska säga vilka plåstret. Ja, för att när det var så att vi tickade över 40 då, så hörde Guys av sig ganska snabbt. Och de skickade en tröja. Och det här måste ju ta emot. För alla vet ju, som Per Lernström sa där i sändningen i Musikhjälpen, att du inte bara blåvitt supporter, utan du är liksom, du åker på varenda match i år. Mm. Och IFK Göteborg är ditt lag. Men här har vi alltså Guys matchtröja. Bra. Som du nu ska sitta. Tackar. Är det er stora dag här idag? Ni får ju vara med och bevittna det här live. Verkligen. Vi pizzade in en del. Behövde inte pizza in så mycket. men lite grann. Några kronor. Alla så här, en hemlig hjälte. Det var liksom Per som swishade in liksom. Ja, exakt. 39 000. Exakt, exakt. Ja. Men väldigt kul av dem att de hörde av sig så fort och skickade den här. Det är ju, det ska de ändå ha. Absolut. Och den var ganska nice. Väldigt... Det är ju faktiskt en väldigt fin tröja. Mm. Jag brukar där har vi det. Otroligt. Snyggt. Tack. Guys, tröjan är på. Och du ska ha den på hela programmet. Jag ska ha den på hela programmet. Ja. Det är dealen. Vi genomför en sändning i Guys tröjan. Det är ju lite roligt. Vi har ju en supportertävling i Göteborg. Alltså en turnering i fotboll som använder typ som ni har med råttjävlar och sådär. Men våran heter ju Rikets änglar. Okay. Och de som kommer sist varje år, de får ha på sig en Guys-väst. Aha, okej. Så att det här känns ju lite... Det är ett vanligt straff att Guys merch ska på. Så det här känns ju lite... Det känns lite som att man har kommit sist i en fotbollsturnering kanske. Ja. Men vi får säga tack till Sofia som var snabb och skickade tröjan. Ja, verkligen. Mm. Men alltså nu när jag ser den här listan återigen. 45 000. Fabbe får piffa till Sabris frisyr och outfit. Ja, den är så dålig. Han får piffa till den. Ja. Det är inte ens så här, det här ska du ha på dig, utan bara så här, du skulle du bara kunna liksom, man bara, kan du, jag ska bara fixa till din krage lite så här. Men också, Fabbe har väl ganska kort hår liksom, hur mycket kan man göra? Ja, men det är Sabri. Ja, det är Sabri. Det ser också en hel del, hur oklar den är. Men det är för att Sabri misslyckas totalt. Med sin första utmaning. Mm. Som var bara, ät en chili. Ja, just det. Klarade inte ens av det. Ja, just det. Så. Ja, men det finns lite saker som ska genomföras här. Det är dartmatch, så vi ska käka chili då. Vi har testat redan lussemorgon. Väl genomfört med Per. Tittarna får bestämma innehållet, aktien ska gästa. Och så finns det mer saker här. Hela listan finns att hitta på våra sociala medier. Men Fabbe, programledare 50 000 ska sägas också. Det var ju en som många var väldigt sugna på att nå fram till. Så att, han ska köra i den här stolen också ett avsnitt. Det blir kul. Det tror jag han kommer lösa. Vi får se om vi sänder det programmet. Precis. Det kan bli ett av de där januari-programmen när han sitter här och repar själv. Ja. Ja, men ska vi öppna lucka 20 kanske? Tycker det är jag. Väl dags i fotbollsmorgons adventskalender. Och där hittar vi bland annat en självsäker Björn Ranelid, en hånad Osimhen och ett gäng legendarer som tyvärr har lämnat oss i år. Så vi tar och kikar på vad som mer finns bakom lucka nummer 20.
Men vi ska inte gå på det, men jag hör att du har humor. Jag gillar ju humor, jag har lätt för att skratta. Så att jag tar inte den minsta lilla illa vid. Jag kan till och med skratta åt sådant som är riktat mot mig själv. Därför att jag är en människa som ser mig själv på distans ibland. Och då tycker jag man ska kunna ha självironi och bjuda in andra människor till att skoja. Det är många som har skojat om mig, det ska du bara veta. Och jag blir inte arg. Utan jag tar detta som en lek och jag tar det dessutom som ett incitament och en äggelse för att man ska kunna ha den där dialogen. Så jag vill säga till er, förresten jag kan säga som en parentes, en passant, att David har ett av de roligaste och bästa svenska efternamnen. Alltså det finns ingen som har, ytterst få i Sverige, som har sånt roligt och intressant och originellt efternamn som Fjäll. Tack. Det är ju jätteroligt. Nej, jag kan fotbollsspelare klättra upp en syrgasmask, ställa sig på toppen och blicka ut av världens landskap med fotboll och alla fotbollsplaner. Jag inte på domande för att det är i en lägre division så blåser man för sånt där. Och inte du. Jo, du har varit ute på Alvaplan och bölat. Nej, nej, nej. Jag sa bara att de är det, ja. Jag sa ingenting till. Vilka lag tror du kommer att gå upp nu då? Egentligen ska inte något lag gå upp igen. För de, jag tycker Superettan är dåligt. De spelar dåligt. Men nu är ju reglerna ja, jag vet. Det laget som vinner ska upp. Och det blir Frölunda, Enköping och Öster tror jag. De tre. Vilket lag som ska kvala, det laget får problem. Mm. Vi får väl återkomma till Superettan längre fram i tiden. Nu ska vi ägna en liten stund åt det svenska landslaget. Som ju gjorde en ny, får vi säga, medioker insats i EM-kvalet förra lördagen mot Ungern på Råsunda. Av olika skäl ett helt annat lag och en helt annan taktik i vänskapsmötet med Portugal i onsdags. Och allt det här tillsammans gav en del frågetecken. Ungern på hemmaplan, en total missräkning. Bara 1-1 när Zlatan gick på knock. Frågan från matchen, är Zlatan Ibrahimovic och Fredrik Ljungberg framtidens anfallspar eller ett finger till bänkade anfallare? Ja, precis. Det här var det september, Oliver, som vi såg de här klippen ifrån. Det kan vara det. Jag tror att det kan ha varit en blandning av september och oktober. Men ja, vad fastnade ni för det här då? Det fanns mycket att stanna vid. Ranelid är ju svår att Ja, men Ranelid var en fantastisk upplevelse. Just eftersom när vi ringde upp honom. Det första han säger är så här: jag ligger kvar i sängen, jag har precis vaknat. Jag är lite nyvaken, så ni får vara beredd på det. Sen pratade han nonstop i 30 minuter. Och man fick inte en syl i vädret. Det är en otrolig människa. Jag gillar verkligen honom. Jag tycker vi alla ska uppskatta honom. Det finns få av den mannen i Sverige. Oktober var det härifrån. Ja, ja, står det oktober. Så den tar jag med mig väldigt mycket också. Och just också, jag tänker med oss Osimhen där och hela liksom så här TikTok-debaclet, vad vi ska säga. Det var ju lite ny erfarenhet från liksom toppfotbollen. Så vi kanske kommer få se, det här kanske var den första av många av hur liksom klubbar går ut och liksom så här, råkar håna spelare i sina egna sociala medier. Och nu där och då trodde man ju att det verkligen skulle bli spiken i kistan för liksom Osimhens tid i Napoli. Nu har det visat sig inte vara så. Nej. Det kanske var bra. Ja. Men där och då var det lite rörigt. Och det blåste lite kring Napoli och den situationen. Mm. Det var från både september och oktober, ska jag säga. Så att, Osimhen och Ranelid var september. Och sen så hade vi Peter Antoine och Sir Bobby Charlton som gick bort i oktober. Då. Mm. Vad säger du alltså? Vad var du fastnade för här? Mer än Ranelid då kanske? Vi hade ju även Peter Antoine i tipslördag som pratade om att alla lagen i Superettan, de är för dåliga. Ja. Och det här med att Zlatan och Ljungberg ska bilda nya anfallsparet. Den är väldigt rolig. Med tanke på hur det slutade också. Jag kommer ju absolut inte ihåg att det var ett sånt prat kring dem. Nej, det missade jag heller. Men och jag tänker det med Antoine, han var ju verkligen, när folk pratar mycket om att man växte upp med tips extra, för min egen del var det ju tipslördag. Och då var det liksom Championship, det var Pepe Eng och det var Peter Antoine. Mm. Så han är på något sätt den första liksom, ja, med fotbollsexperten för mig som jag lärde liksom känna. Mm. Så han var ju, på tal om Ranelid, en annan väldigt liksom
stor personlighet som man liksom, ja, var ganska egen och så, men som man tyckte om väldigt mycket på grund av just det. Ja. Jag gillar också Peppe Eng i Tipslördag, för han är ju väldigt, väldigt lugn och väldigt sansad och lite så här Arne Hägerfors i att det är... Mm. För idag så känns det som att det man ska ha en jävla energi liksom. Ja. Att man, om det blir för lugnt så blir det också lite för tråkigt. Ja, exakt. Och där fanns det ju ingen så här Peppe, nu är det för trist liksom. Upp med tempot. Utan det kändes som att snarare så här, oj, nu går det för fort Peppe, lugn. Ja, ta det lugnt. Ja, vi är inte här för det är roligt. Nej, nu får du ta ner tempot lite grann. Det är superrättan vi pratar om. Ja, precis. Lite motsatsen till El Chiringuito typ. Ja, ja. Verkligen. Ja, men precis. Är det spanska eller vad? Exakt. Också apropå rörigt då. Det måste vi göra till nästa musikhjälpen, att vi gör en remake på ett sånt avsnitt. Faktiskt. De är galna. De är verkligen galna. Ja, och sen såg vi Laban läxa upp Thomas Ravelli också. Ravelli som var lite, han hade lite mycket att säga till om där. Det var faktiskt väldigt roligt, jag kommer ihåg. Jag tror vi kikade på den här i Fotbollsmorgon. Okej. Okay. Mm. Det är en väldigt rolig sekvens. Mm. Ja, där hade vi lucka 20 i alla fall. Och som jag inledde med idag, så om en stund så kommer Noah hit. Vi ska prata om den senaste texten som han skrev. Han är så aktiv. Ja. Noah, så det känns som att jag hänger liksom inte med vad det är det senaste, men jag tror att jag har koll på vad det senaste är, men vi får fråga om. Ja, exakt. Han skulle kunna vara såhär, men jag har skrivit 20 texter däremellan, ja. Men ta den du om du vill. Precis, släppt 2 böcker senaste veckan. Precis, ja. Men vi får väl se, men jag tänkte att vi skulle prata lite om det senaste nytt fotbollsvärlden då, och Champions League 8-delar är lottade. De lottades alltså i måndags under dagen, så det var efter Fotbollsmorgon, och vi gjorde inget Fotbollsmorgon igår då, så att vi har inte pratat om det i Fotbollsmorgon. Och då har vi alltså Porto mot Arsenal, Napoli mot Barcelona, PSG mot Real Sociedad, Inter, Atletico Madrid, PSV Eindhoven, Borussia Dortmund, Lazio, Bayern München, FC Köpenhamn, City, och så har vi Leipzig mot Real Madrid. Mm. Lite olika takes på det här. Dels så kan man ju hävda att det var inte de här riktiga supermatcherna, men att det kanske blir rätt härliga kvartsfinaler. Ja, men det är lite så det känns i år, för att även gruppspelslottningen var ju lite så, tycker jag. Det var ju ganska liksom favorittyngda grupper, förutom då grupp F som var liksom någon form av dödens grupp och som var hela behållningen med gruppspelet egentligen. Samma sak blir det nu. Det är ju inget liksom... Ja, det är ingen stor favorit som kommer falla ifrån, eller ja, det kan det fortfarande göra, men det är inte så att det är 2 stora liksom potentiella semifinalister som möter varandra så. Mm. Och för nordisk del så är det lite synd att Köpenhamn får City direkt här. De har ju också ett uppehåll nu. Mm. City-matchen kommer väl bli deras första tävlingsmatch, eller en av de första i alla fall, eftersom de kommer tillbaka från uppehållet. Okay. Mm. Då är det ju inte jätteroligt att ställas direkt mot City. Såklart. Mm. Får vi se om Bardag känns kvar i laget. Det finns ju en hel del kring honom nu. Även till Tottenham faktiskt. Ja. Hur har du känt kring det då? Jag gillar ju att ha svenskar till Tottenham. Det är inte många som gör det, för att man känner att det här är mitt lag. Men, men Tottenham är kanske lite för... Har lite för stor following för att man ska känna att det här är mitt lilla egna lag. Däremot tycker jag väl att säga, jag tror inte det är rätt steg för honom. Han ska spela vecka ut och vecka in. Vilket han inte riktigt heller får i Köpenhamn, i alla fall inte i Champions League. Så att, när man kollar på Hugo Larsson så känner man sig att det är ett sånt steg han borde ta snarare. Mm. Ja, Bundesliga hade ju känts kul. Precis, precis. Men det är väl inte Atletico Madrid som liksom framstår som den, tillsammans med Napoli och Barcelona, som de 2 roligaste åttondelsfinalerna här. Mm. Det är väl lite tråkigt att liksom säga Bayern och City får de 2 drömlottningarna. Mm. Ja, Lazio skrämmer ju inte. Lazio skrämmer verkligen inte någon. Det är väl, alltså faktiskt, frågan är om inte Lazio är den som alla vill ha snarare än Köpenhamn. Så som det har sett ut. Mm. Kanske, och det är ju lätt att tänka typ PSV Eindhoven, men de är ju faktiskt råstarka. Just nu med att de har vunnit samtliga matcher i ligan. 16-0-0 i ligan. Och gjort hur mycket mål som helst. Så att de kommer ju plocka hem den holländska ligan av bara farten. Så att det kan bli, den matchen kan ju bli en av de mest spännande. PSV mot Dortmund. Absolut. Den känns jättejämn på förhand. Verkligen, verkligen. Sen är det väl, om man ska liksom försöka gissa någon skräll här då. Mm. Är det Leipzig som kan stå för den?
Gud vad tråkigt det känns. Ja, det är inte den roligaste skrällen. Det håller jag med om. Någonting i mig säger lite Porto också. Porto är ju man kan aldrig riktigt räkna bort Porto. Nej, och de var ju inte långt ifrån att vinna sin grupp. Går ju inte liksom superstarkt kanske i portugisiska ligan så, men i Champions League har de ju definitivt gjort sitt, så att det kan de nog göra. Arsenal behöver i alla fall vara på topp för att sluta dem där. Jag tycker med Leipzig, de har ju de har också sett väldigt bra ut här, tycker jag. Så det ska bli intressant för det. Men då får de göra det utan Foppa. Det får som de göra. Som hans Guard of Honor i helgen. Nej. Jo, men han fick ju gå bärandes på en Red Bull. Och sen så fick han den här tjuren i en, liksom, okay, en staty. Och det blir också lite tråkigt när han lämnar för ett Red Bull-lag till ett annat i New York. Men vadå, han gick in med en Red Bull i handen? Mm. Alltså bara en Red Bull-burk? Ja. Det är ju skitmärkligt. Alltså det är ju, så stod liksom alla vid sidan. Och så var det liksom, ja men en video när han går liksom. Och så bärandes på en Red Bull. Och då vet man ju också att det finns liksom regler emot att de inte får dricka energidryck. Så det är så här, ja. Okej. Okay. Alltså just på grund av så här prestation och sånt. Så de får ju själva inte dricka Red Bull. Liksom. Vilket men gör han, ännu mer märkligt att han går med Red Bull-burk. Ja, just det. Liksom. Men man såg i alla fall inte om han drack någonting. Han gick mest bara på den för Nej, det hade varit kul själv. Å andra sidan om han knäppte den. Och han hade liksom blivit avstängd då i sin sista. Ja. Det känns med tysk fotboll. Det är mycket drycker inne på plan hela tiden som de egentligen inte dricker. Det är mycket öl också liksom, i samband med ligasegar. Ja. Men det är, nej, den där övergången. Man är inte svårt att se framför sig hur de två klubbarna kommer överens. Ja. Om den här övergången. Om övergångssummor. Också lämna för Red Bull Arena till Red Bull Arena. Ja, exakt. Men det är ju alltså, det är ett jäkla kontrakt han får i New York där. Och också typ så här, alltså jag fattar ju att bo i New York och spela fotboll förmodligen med ganska lite press alltså, och ganska bra lön alltså så här, ja. Det är väl jättekul för honom liksom, men det är ju en ganska tråkig liksom fotbollskarriär sett till liksom vad, ja men dels hur bra han har varit tycker jag, men också typ, ja men vilka lag han kanske hade kunnat gå till med liksom historien, kultur och sådär, att man ändå har liksom Red Bull-lagen, det känns inte jättekul. Jo, han har fått en del kritik för sin karriär i stort, för att den har varit trist liksom. Men just som du säger, det där, det är också en ganska, jag kan tänka mig, ganska skön karriär, att han har varit i det här uppstartade Leipzig där han får hur mycket pengar som helst och de har gått bra hela tiden i stort sett, och han har varit väldigt omtyckt av supporterna. Och sen så ska han, som finns, ska väl ändå säga så. Ja, precis. Ja. Precis. Och sen så åker han bara, så ska han avsluta New York och bo där och tjäna hur mycket pengar som helst. Ja, exakt. Jag tycker att det här är ett ganska roligt val från honom så. Men jag är imponerad över liksom lönen han får ändå i MLS. Nu är han ju en designated player, så då ingår du inte i lönetaket. Då kan du få lite mer. Men ändå, det är 60 miljoner per år han får. Det blir väl ungefär 100. Alltså skulle vi tänka i euro, liksom, fotbollslöner, så är det 120-125 000 euro i veckan. Mm. Vilket ju är så här, en väldigt bra Premier League-lön. Mm. Och det hade jag gissat på förhand vad han hade fått i ett MLS-lag. Även som designated player så hade jag trott betydligt mindre. Så att det var imponerande, för det säger väl också kanske en hel del om hans liksom status ändå generellt i liksom fotbolls-Europa eller fotbollsvärlden. I Red Bull-koncernen. I Red Bull-koncernen kanske framförallt. Det sades en del också om att säga, men i och med den här nya liksom dealen att han även får en roll i koncernen efter sin spelarkarriär. Och det är ju många som tar sina första stapplansteg i den koncernen. De är ganska bra på att odla liksom bra, ja men tränare, sportchefer, scouter och sådär också. Mm. Så det blir också spännande att följa framåt. Han var ju länge den svensk som var så här. Han vann ju assistligan i Bundesliga något år, har jag för mig. Och han hade någon supersäsong. Och då var det så här, nästa steg nu ska han gå till typ Arsenal. Nu ska han gå till en större klubb i framförallt en större liga. Mm. Där han kommer synas mycket mer för oss svenskar. Man väntade bara på att snart, för det fanns ju inte så mycket annan konkurrens i och med att under den perioden, vi vet inte exakt när det här var, Zlatan var fortfarande liksom på toppen kanske, men efter Zlatan så visste man att nu snart, vem ska liksom bli nästa att representera en större klubb och vara någon form av världsstjärna? Och det har ju liksom aldrig riktigt hänt. Och så här, ja, just nu, Alexander Isak såklart, Dejan Kulusevski
Men det är, alltså jag upplever fortfarande att de kanske inte är på den nivån där man känner att fan vad de tar för sig ute i fotbollsvärlden. Dejan har ju sina matcher då och då, fram och tillbaka. Nu senast, nu är han ju väldigt bra form. Mm. Alexander Isak också väldigt ojämn. Just nu är det ju Viktor Gyökeres som man känner att där ska, det är nästa spelare som ska ta det steget och ska etablera sig på toppnivå. Ja, verkligen. Nej, men det kommer ju bli rekordsumma för en svensk fotbollsspelare när han väl går. Och det är ju bara till en absolut toppklubb. Som man kommer gå till. Två mål nu senast i måndags, va? Mot Porto. 1+1. Han gjorde väl ett mål som blev bortom, tror jag. Ja, var det så? Ja. Var det så? Men riktigt oavsett. Bra, alltså. Riktigt bra. Alltså, den utvecklingen som han har haft den här hösten har man nog inte riktigt kanske så bra koll på. För att säga, den statistiken han har hittills i ligan. Man tänker också tillbaka på målet han gjorde mot Belgien. Ja, alltså det är ju ett världsklassmål. Det är ett av de snyggaste landslagsmålen som har gjorts. Ja, absolut, absolut. Och jag tänker, när det ryktas om de här summorna som det gör nu, vilket är miljarden. Mm. Kopplas samman såklart med liksom, ja, men det är Arsenal, det är Chelsea, det är lite Tottenham. Man tänker så här, men fan, han är otroligt bra fotbollsspelare. Han är väl inte en miljardspelare ändå. Sen så tänker man tillbaka, alltså, det är Belgien-målet, han har den här statistiken. Så hade det varit någon annan så har man tänkt att säga, ja, det här är nog där i krokarna ändå. Det är det som krävs nu. Jag upplever att han har något väldigt internationellt och eget. Och den här styrkan och genombrottskraften och viljan att göra poäng och mål. Och att han är helt orädd. Det känns som att det är ju det som han som kommer ta honom till att vara typ en miljardspelare. Men Darwin Núñez från Benfica. Victor Gyökeres känns ju som en mer begåvad fotbollsspelare än han gör. Ja, absolut. Gyökeres är ju galen i att göra mål. Darwin Núñez är ju bara galen. Ja. Och det är det som är skillnaden mellan dotter. Men han har ju det där, den där egenskapen som blir allt viktigare nu. Alltså, lite som Haaland är besatt av att göra mål. Mm. Han känns, de är två helt olika fotbollsspelare, såklart. Men det känns lite som att han har den egenskapen i sig. Och när man har det är liksom... Man vet inte riktigt vad som är taket för en sån fotbollsspelare. Nej, precis. Väldigt mycket rätt ålder så. Men jag menar, Aspudden måste ju vara Sveriges rikaste klubb snart. Ja, just det. För det är Gyökeres. Ja, Aspudden. Det är ju... Hoppas de sitter på en liten vidare försäljning. Ja, något... Det gör de säkert inte, men utbildningsbidrag sånt måste de ju få. Ja, nej, men det är exakt det. Nej, men jag gick nu till Sporting, de skulle väl bygga något, för de har ju inte egna faciliteter. Mm. Liksom. Så då skulle de bygga, klubbchefen var här och sa, jag tror de skulle bygga något förråd. Okay. Någonting, så jag kommer inte ihåg exakt. Gyökeres till Sporting, nu blir det 10 nya släktbollar. Ja. Ja, men lite så. Förhoppas att kanske kan skaffa lite, kanske till och med en egen plan. Ja. Nu. Men jag skulle bara sammanfatta här med Champions League-slutspelet att Noah, som förhoppningsvis är på väg in här när som helst, han skrev på Twitter att på pappret en turnering för 32 lag, men knappast i realiteten. En grupp på 14 klubbar har tagit 62 av 80 kvartsfinalplatser de senaste 10 åren. Mm. Inget mönster ser ut att krossas i år heller. Det är ju ofta något så här uppstickarlag, men det är ju, jag vet inte om man kan definiera Real Sociedad eller PSV Eindhoven som uppstickare riktigt. Nej, det som kanske lite sticker ut är ju kanske snarare då lag som saknas i att det är ganska få engelska lag med i slutspelet i år. Vilket kanske glädjer många som inte är liksom fotbollsanglofiler. Mm. Och som ju faktiskt, nu är det ju väldigt intressant tycker jag att följa de europeiska slutspelen här med tanke på att det ska delas ut några extra Champions League-platser. Mm. Och som det ser ut nu så kommer en av de platserna kommer inte gå till England, vad det verkar som nu i alla fall. Vilket man absolut inte hade trott på förhand. Men ganska kul också att det är fler tyska lag än vad det är engelska. Ja, alltså den glow-upen som tysk fotboll har haft det här året. Alltså Bundesliga i år är ju, alltså både Bundesliga och Schweiz framförallt har ju liksom varit otrolig att följa. Mm. Mm. Det är ju så jämnt där uppe i båda liksom. Ja, nej men precis. Och jag menar, världens hetaste tränare just nu är ju i Bundesliga i Xabi Alonso. Så att det är ju, de har ju... det går bra där. Vi kommer väl säkert nu under våren få se en liknande debatt i England som vi haft i Sverige. Kring krisen i engelsk fotboll. Mm. Just nu.
fostra bättre fotbollsspelare. när jag kollade på PSV också så såg jag att det är Peter Borsch då som tränar dem. Som ju har varit i Dortmund också. Ja. Så där finns det den kopplingen också. Så nu har han tagit liksom, fotbollen i Dortmund. Och han har väl varit i flera klubbar och så. Men till väldigt framgångsrikt i PSV då. Tja! Kom igen. Hoppa in. Välkommen, Noah. Tack. Skrattar du för nyvaken ut? Förlåt? Skrattar du för jag såg nyvaken ut? Exakt. Jag såg mig själv på vägen. Fan, nyvaken. Välkommen till klubben. Tack. Du, vi brukar ju köra en liten inledning, en liten beskrivning av personen som är med oss här. Även om man är med för nionde gången. Exakt. Ja. Så ja, den kommer nu då. Ja. Och då står det så här. Han är skarp, han är smart, han är vass. Vi alla vet vem han är och snart har nog hela Sverige koll på det här geniet. Finkulturen och Babbel knackar säkert snart på dörren. Och vi är väldigt glada att vi fortfarande får ha honom kvar hos oss. Varmt välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon, säger vi till Noah Bachner. Tack, vilken otrolig inledning. Ja visst. Ja. Ja. Men är det så att alltså, om man blir introducerad flera gånger att du måste överträffa dig själva i komplimangen? Ta alltså, i mer och mer. Om du är här tre gånger till så här, den gången kommer man liksom helt bizarra nivåer. Han är favorit till amerikanska presidentvalet. Ja. Jag tycker Axels introduktion av mig och Per blir bara sämre och sämre. Ja, det blir bara mindre och mindre viktiga. Jag tror att idag var den tröttaste introduktionen någonsin. Ja, jag brukar den mest spela. Du gäspade. En del av här panelen. Gäspade. Här är här. Du såg oss och tänkte, åh nej. Elsa är här. Inte igen. Vi sitter och pratar lite Champions League-slutspel här, Noah. Och jag läste upp din tweet här om att en grupp på 14 klubbar har tagit 62 av 80 kvartsfinalsplatser. Ja, så är det ju. Ja, så är det ju. Men det är ju inget nytt att det har blivit på det sättet. Nej. Det som är kul är att kolla på den här turneringen innan det blev Champions League. Alltså att hur spridningen såg ut då. Att det var, tycker jag, att det var 17, eller 30 olika klubbar från 17 olika länder som gick till semifinal på 10 år. Alltså de 10 åren innan det blev Champions League. Mm. Det är ju någonting annat. Det är Conference League nu kanske då. Jag vet. Just det. Ja. När man kikar Champions League det här året. Det är ju lite, vad ska man säga? Nostalgiskt nästan eftersom det är sista året med det här formatet. Men det här steget. Kommer det vara liksom. Ja, så här nästa år. Det är väl jag förstår vad du menar. De bästa lagen går ju direkt till. Ja. Jag tror de går direkt till åttondel. Och sen så är det någon sorts kvalrunda bland dem. Något mittenskikt därefter. Mm. Där man spelar utslagsmatcher, playoffmatcher. Okay. Innan. Så det blir en omgång till av utslag tror jag. Om jag har fattat rätt. Ja. Men det kommer ändå förmodligen landa i att det är liksom Bayern München och Real Madrid. Och det är då. Alltså, det vore jävligt konstigt om det innebar att City kom sist. Ja, det är Röda Stjärnan vinner. Ja. Ja, det piggat upp men svårt att se det hända kanske. Ja, precis. Nej, men det blir, alltså, det här nya formatet kommer ju bara alltså, befästa det här ännu mer. Alltså, när du har en liga, du blir ju färre möjligheter till skrällar. Mm. När du har liksom ett gruppspel på några enstaka matcher. Så. Ja, men det där tänker man ju liksom att då, jag tänker på det, man tänker på, ja, men på mycket saker som händer just nu. Att man slår ut så mycket slump och alltså, så mycket osäkerhetsmoment som möjligt. Mm. Alltså att det handlar väldigt mycket om att det ska bli det mest logiska utfallet hela tiden för alla. Inte tolka på något annat sätt än att det är väldigt många som vill skydda sina investeringar. Ja. Att du orkar inte med ett felaktigt domslut som gör att du tappar Champions League-intäkter. Eller då, som du säger, att här, om du tar 11 poäng i din grupp, men Bayern München och PSG tog 12 så att den åker ut. Mm. Men så andra brödgäng går vidare på 9 poäng. Liksom. Mm. Mm. För det känns ju som att Champions League, alltså det är fler och fler som tappar intresset för Champions League i stort. Tror du, eller så upplever jag i alla fall, men tror du att det här nya formatet då skulle kunna på något sätt så här, oj vilken jävla energi man fick in i den här turneringen nu? Ja, men, kanske, men det beror ju, alltså jag tänker att jag gör justeringen av en anledning, alltså att det här, alltså det, med rättvisan då för de största klubbarna kan man tänka sig att det här är, ECA har haft ganska mycket med det här att göra, alltså European Club Association då, men när det gäller intresset så är jag osäker på det. Därför att det låga intresset har väl framförallt gällt gruppspelet. Och här blir det väl ännu fler matcher. Känns som att det blir ännu fler matcher där liksom är ointressanta för den stora publiken. Alltså att det kommer finnas en bulk matcher av lag som inte attraherar flest tv-tittare. Så jag är inte säker på det. Men
Men jag vet inte. Det var roligt att bara göra, för det är ju de där trötta matcherna som, eller gruppspelsmatcherna som är lite sega, om man skulle göra enorm slutspelsträd bara. Så direkt när man, det är inget gruppspel, utan man går in i liksom 128-delsfinal eller någonting. I utslag direkt. Ja, exakt. Så måste liksom, ja men då finns det ju apropå osäkerhetsmomentet, City måste vinna en jävla massa matcher, så ja. Det finns många chanser för dem att fucka upp det, men då... Ja, det hade ju varit, som tittare hade jag tyckt det var roliga. Ja. Men så vet jag inte om folk sen sitter och jublar över Klaxvik mot Poznan i finalen. Nej, men jag tror att det gör jag alltså. Ja, jag med, men det skulle man på Conference League. Skulle man återinföra en cupvinnarkuppen igen, då vill man ju ha det formatet. Just det. Mm. Där det bara är liksom utslagsrunda från dag ett. Mm. Så det hoppas vi på. Det varit, ja, men det handlar framförallt om att man vill sälja fler matcher då, gissar jag. Snarare än att liksom locka intresse till alla. Ja, det är ju precis. De ökade ju... De klubbade ju igenom att de skulle... Alltså UEFAs utdelning av tv-pengar gick ju, ökade ju med 1,5 miljard euro. Med den här fyraårsperioden som kommer, när man gör om formatet. Och för att man utvidgar antalet matcher framförallt. Så. Men sen är det ju... vi har ju ett Champions League-tv-avtal på marknaden som inte blir sålt i det här landet till exempel. Mm. Och man får höra lite om tittarsiffrorna de senaste åren, så är det ju liksom en del som rynkar lite grann på. Ja. Mm. Undrar vad det som händer mot slutet av turneringarna också. Ja. Ja... Men jag tänkte vi ska prata om något annat, och det reportage som du har gjort nyligen i Expressen då, om Eskilstuna FC. Jag sa det innan att så här, det känns som att du har så mycket saker för dig, så jag blir orolig att det här är kanske liksom gammalt, att du har gjort massa annat emellan, men det känns som att det är relativt färskt, va? Ja, det är absolut färskt. Bra. Men berätta lite själv om det här reportaget då. Nej, det var jag framförallt och en kollega som härade till i våras när Eskilstuna FC plötsligt och aviserade. Division 3-klubb i Eskilstuna, ska sägas, har grundades 2013, avancerat ganska snabbt genom seriesystemet. Berättade att de hade skrivit under ett sponsoravtal värt, vad det hette då i Eskilstuna-Kuriren i alla fall, flera miljoner. Och bakom avtalet låg en kinesisk tillverkare av separatorfilm till batterier som heter Senior Material. Och då, ja, ofta när det är sådär, när ett företag plötsligt vill vräka in pengar, säger sig vräka in pengar i lägre divisioner i Sverige, så brukar jag ha för vana att försöka följa vad som händer lite grann. Ja. Sen titta på dem hela året, eller inte titta på matcherna, men följt vad som har hänt hela året. Och de började rätt bra, och sen värvade de Kennedy i början gick på sommaren, men det var liksom ingen jättesatsning på det sätt som man kanske hade föreställt sig. Och sen så fick de problem på hösten, för de spelade med spelare som inte var rätt registrerade och åkte ur division 3. Just det. Men då ville vi ta det där i mål och berätta lite vad som hände. För att det var liksom, det är en jättenyhet att liksom ett kinesiskt miljardbolag har som målsättning att vara i Allsvenskan 2029. Ah. Alltså det är ingenting som hindrar dem från att sponsra sönder det här. Nej. Hela föreningen då, och ta upp dem hela vägen. Vi har ju haft liknande exempel i svensk fotboll på små föreningar som har gjort. Men så blev det ju inte, så då började man fundera över motiven mer sådär. Vad är det som gör att kinesiska företag säger sig vilja satsa på lokalfotbollen i Eskilstuna och sådär. Mm. Så då reportaget vidgade sig ganska mycket till att undersöka överlappningen, att det finns ett stort investeringsbehov i små breddföreningar i Sverige, eller små fotbollsklubbar, fotbollen generellt. Mm. Och det finns ett stort investeringsbehov kanske då i städer som Eskilstuna. Och då funderar man inte kanske jättemånga gånger alltid på det som FOI och Säpo varnar för med kinesiska företag. Mm. Nej, men precis. Men för då besökte den här fabriken då i Eskilstuna. Berätta bara lite om den upplevelsen också. Nej, det var mycket självreflektion att ta där. Alltså, vad håller jag på med? Jag stod i den här lufttryckstvätten som jag var tvungen att gå igenom för att komma in i deras tillverkningsdel. Så var det väldigt mycket sådär. Är det här ett fotbollsreportage eller vad är det jag gör för någonting nu? Men nej, det blev väl förhoppningsvis det i alla fall till slut. Nej, men de företaget, de svarade ju på frågorna liksom, tycker jag. Det finns nog många, många företag som är kinesiska ägda som skulle tackat nej till att bli intervjuade om att de är ägda av Kina. Mm. Så jag tyckte det var intressant. Det var intressant på många sätt. Mm. Även inte saker som inte hade med fotboll att göra. Nej, men verkligen. Alltså, Sverige står ju lite grann inför en ny, liksom, vad ska vi kalla det, nybyggarera potentiellt. I alla fall, med allting som händer. Det ska göras, liksom, det är nya batterifabriker, det är liksom gruvor, det är ny form av stål som kommer att kräva att samhällen byggs upp på nytt igen, lite grann. Och att då, det finns ju för de företagen som behöver rekrytera. Jag menar, vi ser ju väldigt mycket hur man i Skellefteå har svårt att få liksom, med tillräckligt mycket folk att flytta dit nu för det som behövs. Det finns ett egenvärde för de här företagen att öka attraktionskraften för de här städerna eller orterna. Och det fyller ju idrotten
Alltså, egentligen en ganska viktig funktion. Mm. Lite på samma sätt som det gjorde förr i tiden i Sverige med det gamla brukssamhället. Att det var liksom så här, bruket som hjälpte till att bygga upp samhället för att få människor att flytta dit och stanna kvar och så vidare. Mm. Och, så det här är så här, det här är kanske inte jättenytt, men det blir ju ändå så här, det här öppnar upp för att så här, det kommer bli, det här som du rapporterar om, det här kommer bli vanligare fast det är ryssar och kineser. Ja, precis. Som gör det. Och det är väl det, men det ekade så himla likt om man tittar på vad kommunstyrelsen i Eskilstuna hade sagt om den här etableringen då, och hur liksom, de var ganska obenägna att diskutera just det här som Säpo och FOI säger väldigt tydligt. Liksom, att det finns de här riskerna kopplade till kinesiskt företagande. Ja, bara förlåt, men ja. Bara utveckla, vad är det för risker? Liksom? Ja, men du säger lite olika saker. FOI har tittat mycket på kinesiska investeringar och diskuterar utbredningen av dem och som jag intervjuade Oskar Almén som är forskare där då, säger att det finns ju en uppenbar risk att låta sig sammanflätas väldigt tätt med pengar från auktoritära regimer för att de ett kan byta spår väldigt snabbt. Just det. Två, det kan finnas geopolitiska spänningar likt den med Ryssland då, som gör att Sverige plötsligt politiskt sen är nödgad att utfärda sanktioner. Och jag menar, Kinas hotbild mot Taiwan är ju inte speciellt hemlighållen vid det här laget, och då kan man ju fundera över Northvolts största leverantörer i Sverige ska plötsligt vara kinesiskt ägda. Vad kommer hända med Northvolts logistikkedja? Vad kommer hända med samhällsbygget i Eskilstuna var ju lite mindre insats än vad det har varit till exempel utanför Timrå där och i Torsboda som det har skrivits mycket mer om. Där. Det är väldigt liknande. Där säger också kommunstyrelsens ordförande, det här är samhällsbygget deluxe. Och det låter jättebra tills då eventuellt sett stopp. Liksom. För att man då känner att man har eventuella skyldigheter gentemot Kina om man skapar ett sånt samarbete. Ja, och det, så det är ju inte bara där. Västkusten har ju samma, mycket diskussioner på samma sätt runt Göteborgsområdet med de som äger Volvo Cars nu som också är kinesiskt företag. Så att, att Sverige har fått liksom minskat utrymme diplomatiskt om det är så att... Och hade det varit samma situation med Ryssland när Ryssland anföll så hade det varit en ännu större fråga, tror jag. Mm. Och det är ju väldigt vanligt också alltså, att Kina köper upp ganska mycket infrastruktur också. Inte bara investerar liksom, i olika typer av företag utan, så där, utan att man även äger infrastrukturen. Exempelvis äger man ju Arlanda Express, MTR och ser till liksom, att ifall det är så att man skulle, om man går ut i krig eller liknande så äger de ju vitala delar av liksom, det svenska systemet men även det europeiska. Och det är ju ganska allvarligt ifall någonting... Ja, men sånt skulle inträffa. Ja, jag tycker det är intressant, för England har de ju kommit lite längre med det här med att London och engelsk fotboll var mycket närmare, mycket tätare, sammanflätad, mycket mer finansierad av ryska pengar än vad vi hade exempel på i Sverige. Och där har de ju släppt rapporter nu, som jag tog upp i den här texten också, liksom på vad som egentligen har hänt i Manchester och Newcastle i samband med Abu Dhabi-gruppen och Saudiarabien där. Att man satsar stenhårt på att de ska... Jag menar, staten har inte råd, och det är väl lite samma sak i Sverige. Pengarna finns inte riktigt tillgängliga för mindre städer som har haft många år av liksom avfolkning och nedläggningar och nedskärningar och dåligt svåra, lite arbetstillfällen, svårt att attrahera människor och flytta dit. Sådär. Så det är lite samma sak här. Två regioner som har känt sig otroligt eftersatta där de här utländska investerarna säger att vet ni vad, vi satsar på er. Och det är inte så lätt kanske då för politiken att heller säga att, säga att nej, de ska inte heller satsa, ingen ska satsa på er. Utan det är ju tvärtom, så finns det ju väldigt mycket påhejande från både lokalpolitiker och sådär och andra. Men ja, men det är väl långsiktigheten i det som är svårt att säga här nu hur det kommer gå. Men de här investeringarna vi ser, det innebär ju liksom, som du säger, lika mycket risker som möjligheter för de här samhällen. Men här har vi ju liksom en enorm gatekeeper i liksom den svenska 51%-regeln. Ja, det är det. För här, i England så har de ju använt fotbollen just som det här medlet då, att vi vill bygga hela samhället, även fotbollsklubben. Ja, precis. För att säga... ja, hade vi inte haft det, ja, men då hade man kanske gått in och så hade man köpt den här lilla klubben. Och så hade man sen bara dragit när det blivit ett potentiellt handelskrig. Eller när det hade utvecklats mer. Här är man ganska skyddad i att säga, okej, okay, ni kan komma in och liksom boosta med pengar. Men det är i form av ett sponsoravtal. Så drar ni så liksom, det påverkar inte klubbens... det kommer påverka om man har ett långsiktigt sponsoravtal som man inte kan leva upp till, såklart. Men det skyddar ju ändå det svenska föreningslivet på något sätt som andra länder liksom kanske inte riktigt har i den här liksom nya eran. Ah, nej. Den är inte helt fel alla gånger. Nej, den har sina poänger. Men så den här satsningen på Eskilstuna FC då, vad innebär det? För det var så här, de ska ju få in miljonbelopp, men sen så landar det inte alls så mycket pengar. Eller var står det här samarbetet någonstans? Nej, det var ju, jag tror att de specificerade närmare mellan 50 och 100 000 någonstans, närmare 50, att de hade fått in det förra året. Och nej, det var ju lite intressant att höra då, ordföranden för den här Division 3-klubben sa att den här nyheten om miljonbeloppet blev ju liksom ett problem, för att
spelare de var i kontakt med hade enorma löneanspråk plötsligt och trodde liksom att här är det, här satsas det. Nej, de åkte ner i division 4 och han var väldigt krass. Alltså, vi håller på och försöker dra ner allra bort våra kostnader. Vi spelade division 4 fotboll igår. Men både de och företaget var väl att det här var inte över. Liksom, alla. Men sen så utfästelserna från början handlade ju liksom om träningsläger i Kina, ska komma kinesiska spelare och det just var väl lite det. Att de backade nu från det här, men där och då i våras var det ingen som sa att hej, det här rubriken om miljoner stämmer inte. Nej. Utan så det verkar ha varit en helt annan plan från. Så de fick ungefär lika mycket som Elsa begärde för att sitta här i Geist-träning. Och du fick inte ens jag en krona utan allt. Nej. Men du åkte inte ner i division 4. Men för det är alltså Senior Materials vd som har sagt att de ska nå allsvenskan 2029. Ja, men han sa det när de skrev på avtalet. Ja, just det. Ja. Mm. Men det känns ju som att det måste de väl, det är svårt med den summan som de har. Ja, de vi träffade på företaget var ju, sa ju, jag tror de sa nej 9 gånger när jag sa det. Allsvenskan 2029 är det fortfarande mot. Nej. Att det var inte, verkade inte riktigt förankrat hela vägen. Nej. Men känns det, deras tycker att det här kändes det som ett liksom resultat utav liksom hela den här, vad ska man säga, allt som hänt kring det? Eller var det, är det mer liksom bara en slump att råka åka ur samma år nu? Nej, det var nog mest en slump, ja. Tror jag. Alltså, det tror jag inte hängde ihop så mycket. Eller han sa väl så här, hade vi fått in miljoner hade vi inte åkt ur. Nej, man vill konstatera. Men man kan ju också inte låta bli att tänka på, vad är det som händer i Eskilstuna fotbollen egentligen? Alltså först får de AFC och nu får de också det här. Alltså det känns ju som att det är en cursed stad på många sätt när det kommer till fotboll. Ja, en av de mest underpresterande i Sverige, va? Det är väl Sveriges 14 största staden. Oj, det är så typ. Och de har ju väldigt lite fotbollsframgångar på här sidan i alla fall. De sidan har det gått bättre, men nej, det är som Västerås framtid nu då. Att, jag tror, lag från Västerås hade gjort 4 eller 5 säsonger i Allsvenskan totalt sett. Det, nog finns det någon sorts fotbollsarv i vissa städer som inte riktigt... Men nu gick väl Sebastian Larsson in som individuell tränare här i de stora klubbarna. Så att, precis. Äntligen, lite medvind. Ja, exakt. Vi ska alldeles strax prata med Staffan Tapper angående då att Bosse Larsson gick bort igår. Och han spelade ju med Bosse i Malmö och även i det svenska landslaget. Men det om några minuter. Jag tänkte att vi också skulle prata lite svensk fotbolls framtid, Noah. Och du skickade ut en tweet med den skandinaviska fotbollsveckan i 4 bilder. Ja. Och det är ju den ständiga diskussionen mellan Sverige och Norge då. Och det är väl, här var väl någonstans för att visa på att Norge väljer att prioritera fotbollen och sporten på ett annat sätt än vad Sverige gör. Eller hur skulle du beskriva det? Ja, eller i alla fall att det på något sätt vaskas fram pengar till fotbollen. Om det så är då att deras damliga får en ny huvudpartner som går in med mycket pengar och har funnits där vid deras sida länge. Medan det i Sverige verkar vara oerhört det här som min kollega Wendela Ögren på Expressen skrev om då, att det dyker inte upp något bra avtal för dem med damallsvenskan. Och så parallellt med att men de påbörjar sitt projekt med att byta ut gummigranulat från konstgräsplanerna med ett bidrag på 80 miljoner från en plastpåsefond typ. Medan i Sverige så ser inte ens en diskussion om hur det här ska gå till just nu och det som kommunicerat att förbundet ska spara. Ja, precis. Det förbjuds ju till 2031 då. Man får inte ha gummigranulat på konstgräsplanerna. Det kunde ju varit pengar till andra grejer. Överhuvudtaget så verkar det så. Och det här är liksom inte så mycket att göra då. Vi fastnar väldigt ofta i det här då att det går inte med våran modell eller bla bla bla. Sådär. Norge har ju ungefär samma modell som vi har. Det här är ju liksom inte deras oljefond som betalar för heller. Nej. Så att det... För det känns som man kanske lever i sin egen bubbla, men det pratas ju väldigt mycket om att så här, svensk fotboll, vi måste förändra mycket och det är mycket som måste ske och vi ligger efter Danmark och Norge. Och vi pratar ju om det här inne såklart hela tiden, men det sker inte särskilt mycket investeringar i att det ska faktiskt ta sig någonstans. Är det bara att man som sagt lever i sin bubbla och tänker att det här, alla är medvetna om det här fast det kanske inte alls finns samma... Det är väl olika diskussioner. Det ena är väl liksom det fotbollstekniska, alltså det här med kraven som kommer på föreningarna, att de måste börja tänka annorlunda och försöka skapa mer medel själva med hjälp av investera från rätt håll. Det där uppfattar det som att man stöter på oväntat mycket motstånd ändå. Alltså en hel del föreningar, elitföreningar verkar ha fattat. Och sen så finns det en hel del som är ganska ointresserade av det här. Okay. De tänker på nästa säsong. Men sen det andra när det gäller finansieringen så är det fortfarande inga svar tycker jag. Nej. Alltså vem man än ställer frågan till så är så här. Vi har en finansieringsmodell av svensk fotboll som inte funkar i stort. Alltså bredden funkar inte heller. Den kommer inte lösa sig för att Sirius lägger större pengar på sin akademi. Och där kommer liksom inga svar. Jag hade velat se någon så här signalpolitik. Att nu börjar vi...
ett paketerat jävla projekt som handlar om att ta fram en ny finansieringsmodell. Alltså hur ska det här gå till? Tillkalla er Sveriges 20 största företag och fråga vad de kan göra. Liksom, eller vad som ja, men precis. Något sånt känns som att så här. Ja, gör någonting som sken av handlingskraft. Ja. Vi får återkomma till det. Vi ska prata med Staffan Tapper nu. För att som sagt, under gårdagen så gick Malmö FFs kanske största ikon någonsin, Bosse Larsson, ur tiden. Han har spelat nästan 20 säsonger i Malmö, vunnit flera SM-guld. Bredvid sig planen hade han ofta Staffan Tapper, såväl i landslaget som i Malmö FF. I 10 år spelade de ihop mellan 69 och 79. Vi säger varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Staffan Tapper. Ja, tack så mycket. Du, berätta om din vän och lagkamrat Bosse Larsson. Ja, det är ju nästan som att berätta ett helt liv. Men stor sorg och saknad efter honom. Han var en väldigt speciell människa, både på och utanför plan. Och han var väl inte den här offentlighetens person på något vis. Inte ens igång när han spelade, men han blev ju etablerad både i Malmö FF och i Sverige. Som inte är ett bevis minst att jag sitter här med er och pratar om honom. Så att han fann ju ett hjärta både i Malmö, Skåne men också i övriga Sverige. Mm. När har ni haft kontakt så här mycket nu på senare år, även efter fotbollen? Ni har pratat mycket senaste tid också, eller? Ja, alltså Bosse har ju varit väldigt tillbakadragen i hela sitt liv. Och man har hälsat på och vi har träffats på telefon och skickat lite kort och julkort och besökt honom. Men han har ju alltid väldigt tydligt visat både ord och handlingar hur han har velat ha det och på vilket sätt han har velat leva. Så att det måste man respektera. Det är väldigt många som har velat förändra honom och det har tyckt synd om Bosse och varför gör vi ingenting. Men Bosse är Bosse och han accepterade det livet och han ville leva det livet i lite skymundan. Jag tänker, för oss som liksom inte riktigt upplevde honom som fotbollsspelare, han är ju, även fast som du säger, kanske inte riktigt den här offentlighetens man, ändå en spelare som en av de första man liksom får höra och lära sig om när man grottar ner sig i allsvenskan. Så. Och den spelartyp han verkar vara en som inte riktigt finns idag. Allt från mittback till mittfältare till anfallare. Så. Hur måste vara otroligt att spela med en sån spelare. Hur skulle du förklara honom som fotbollsspelare för oss som inte riktigt upplevde honom? Han är något av en naturbegåvning var han. Och just den här biten att han var så effektiv i sin enkelhet. Och det var det som var frapperande. Att han kunde göra allting som en annan spelare eller vi andra tränade hårt och höll på att jobba med. Så gick han liksom bara fram och ut och så gjorde han det. På ett väldigt enkelt och effektivt sätt. Och det var väl det som frapperade en mycket. Att hur kan han klara av det? Liksom, vi andra fick träna och jobba. Men han kunde aldrig själv förklara det heller. Jag brukar ju säga det att man hade en lagkamrat som gjorde allting rätt alltid utan att veta riktigt varför. Så han var ju en spelare som du kunde sätta precis överallt. Han gjorde ju alltid sitt jobb på 100%. Det var det han blev känd för också. Men sen kunde han ha lite svårt att den här biten med att, så att säga, identifiera sig själv som en stjärna eller i framgången. Utan då drog han sig hellre tillbaka och tyckte det var väl inte så märkligt. Mm. Vilket är det finaste minnet du har om Bosse? Någonting som du har delat tillsammans? Ja, men jag tycker väl de här VM-åren 74 och 78 i Västtyskland och Argentina var underbara. Speciellt då VM-året 74 då vi hade ett väldigt bra lag totalt och en god stämning och väldigt trevligt att spela. OB Eriksson hade en underbar förmåga, kanske inte världens bästa fotbollstränare, men han hade en fantastisk förmåga att samla ihop de spelarna som trivdes ihop och man fick en väldigt god stämning. Så 74 VM var väl en härlig upplevelse, helt klart. Mm. Hur var han, för när han var så bra på fotbollsplanen, jag som inte heller riktigt har upplevt honom, var han en ledare också på planen eller hur var han mer för att som en del av laget? Han var definitivt en del av laget. Han var ju aldrig den som så att säga, i ord till tag i någonting, utan det var ju hans handling. Mm. Han visade ju alltid på det sättet hur han spelade, hur han gick in i dueller och hur han satsade och så vidare med kroppen. Så han visade i kroppsspråket hur det skulle gå till eller var man skulle vara och så vidare. Det är klart man kunde prata och stämma av, men han var aldrig den lagkaptenen som gick och styrde och ställde med ord, utan han ställde med handling hela tiden. Mm. Har du varit avundsjuk någon gång på hans status i Malmö-kretsar?
alltid avundsjuk på Bosse. Alltid avundsjuk på hans enkelhet. Just den här biten jag säger, man tyckte liksom att hur gör han det så lätt? Jag menar, vi har ju namn i svensk fotboll här som Zlatan, som den spektakulära bicykletas och lobbar och allt det här. Och Bosse är precis tvärtom. Han är ju den effektive, nästan smått tråkig effektiv spelare så att säga. Men ändå som alla vill ha hos sig, ha med sig. Och jag menar, när man spelar med Bosse då visste vad man fick. Mm. Ja, jag har förstått att han kunde spela på väldigt många olika positioner. Men var tyckte du att han var vassat då, Staffan? Ja, jag kan inte välja någon av dem. Alltså, det underbara med honom och som tränarna hade honom, det var att när det uppstod lite problem eller möjligheter, så var det bara att sätta Bosse på en plats där han kunde vara med i spelet och styra och ställa. Så att det som jag sa, att ha med Bosse, då var man ju närmare en seger hela tiden. Mm. Hur tycker du att han ska hedras nu då, efter att han har gått ur tiden? Är det en staty eller ska man döpa om Malmös arena? Ja, jag tycker det är, i alla fall för mig själv, alldeles för tidigt att ta några tankar i de bitarna. Mm. Jag vet att hela Malmö och hela Malmö, jag tror även fotbollssverige sörjer Bosse, och det gläder mig väldigt, för det är väldigt svårt för ibland för oss skåningar att bli etablerade uppåt land, det är helt klart. Men Bosse tror jag, eller inte tror jag, är helt övertygad om att hos er och hos många uppåt landet också har ett väldigt starkt och positivt namn i fotbollen. Vilket är fantastiskt tycker jag, att han kunde slå igenom på det viset helt och hållet. Mm. Och så ska vi inte glömma hur stor han har varit i Tyskland och är fortfarande i Tyskland i Stuttgart. Det var också någonting som han hade ju svårt med, den här att man berömde honom eller sa att han hade varit bra. Det förstod han inte riktigt. Nej. Ja, vi beklagar sorgen, Staffan, och tack för att du tog dig tid att prata med oss den här morgonen. Ja, tack själv. Ha det bra. Hej. Detsamma. Ha det bra. Otroligt härligt med den här skånska grejen med uppåt land. Ja. Pratar om västernsare på det sättet. Ja, precis. Otroligt charmigt. Ja. Jag hade jag har inte sett Bosse spela särskilt mycket, men jag hade så här kortlek med massa gamla fotbollsspelare som jag vet inte hur populär den var, men då var ju Bosse en av dem, och ganska högt liksom, om han var en kung eller alltså så här högt upp i kortleken så att säga. För aha, jag tror SM var väl så här Grenoli och ja, typ Nacka. Ja. Men och då förstod jag hela tiden så okej, han, det här är en bra fotbollsspelare. Han var riktigt bra. Han var inte en medieprodukt. Nej. Men det var liksom det jag hade att gå på. Exakt. Och det var väl, var det Edström som just jämförde honom med Grenoli igår, när han fick lite frågan kring att säga, när det gäller sig Sveriges bästa spelare genom tiderna, så här, av alla de man pratar om, ja men du kan inte ha 11 av dem på plan. Hade du haft 11 Bosse Larsson på plan, så hade det fortfarande gått bra. Mm. Liksom. Ännu bättre än vad det gjorde. Så det säger väl en hel del om honom som fotbollsspelare. Man kan tänka, om han, i och med att han verkar ha varit en så tillbakadragen person och oförmögen att ta emot beröm och andra grejer sådär, det bidrar också ofta till hur mycket man förstärker hur bra man är själv. Ja. Alltså, vi har ju haft spelare i Sverige som har varit väldigt bra på att sprida beröm om sig själva, eller varit mer utåtagerande, som kanske har lyckats nå någon sorts högre ställning i allmänna medvetandet. Sådär. Att min upplevelse av honom ofta har varit att de som verkligen såg honom kan intyga hur jävla bra han var, även om det inte fanns samma bass runt honom som andra. Liksom. Vi ska ta en kort paus, och när vi är tillbaka då ska vi prata med Simon Åström som är ordförande i Svensk Elitfotboll, och prata om det här läktarproblemsmötet som de hade med regeringen förra veckan. Så vi är alldeles strax tillbaka. Hej och välkomna till världens kortaste gameshow med frågor om Europas bästa fotbollsligor. Och här är frågan. Där är tiden ute. Så är det. Den som vet mest vinner mest. Då sa de till mig på bänken att när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt. Det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff, och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej.
köpte. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Ja, varmt välkomna tillbaka till Fotbollsmorgon. Axel Inslander heter jag, så har vi Per Frykebrant, Elsa Alm och Noah Backner i studion. Och nu ska vi prata med Simon Åström. Han är ordförande för Svenska Elitfotboll och han kommer från ett möte med regeringen där läktarsäkerheten diskuterades och en utredning om hur den ska bli bättre sjösattes. Och så här sa socialminister Jakob Forssmed om initiativet, att vi kan inte ha en till säsong som den vi hade. Det är helt oacceptabelt. Det kommer kräva mycket av många i Sverige. Ska fotbollens dödgrävare få fortsätta eller ska de stoppas? Det kommer kräva mer av många. Och Simon, berätta om din upplevelse av det här mötet. Ja, men absolut. Det var ju ett möte då som var ett uppföljande möte på det möte som initierades av regeringen då i början av sommaren, som var till en följd efter att vi hade haft ett par matcher med kraftiga ordningsstörningar under våren och som eskalerade med det derby som vi hade då. Och där pratade vi mer om en redogörelse för vad vi gjorde, hur vi jobbade med frågorna. Det var ett sätt att samla olika aktörer runt ett och samma bord. Och alla var väl överens redan då om att vi behöver jobba mer samordnat och hårdare med att komma till rätta med de här utmaningarna. Så mötet var väl egentligen ett uppföljande möte kopplat till det. Man ville veta vad har vi gjort sen sist, hur ser planen ut framåt. Och sen var ju också en stor och ganska viktig del av mötet handlade om den här nya utredningen som regeringen tillsätter nu för att titta på hur man kan stärka upp arbetet ännu mer och se över till exempel då lagstiftning, hur vi får jobba med kameramaterial för att komma åt de individer på ett bättre sätt än vad vi klarar av att göra i nuläget som orsaken till de här största ordningsstörningarna. Ja, precis. Alltså, kan du utveckla lite mer då hur det här arbetet ser ut framöver? Vad är det man kommer försöka göra för att få bukt på det här? Ja, men dels handlar det om att alla parter som är involverade i det här måste dels titta på hur vi samverkar mer också, vad man kan göra själva. För oss handlar det såklart, vad gör vi som ligaorganisation? Hur kan vi stärka upp de regelverk som ligger i våra händer? Hur kan vi samverka med våra klubbar så att vi har en samsyn exakt på vilka åtgärder vi ska vidta? Och sen ytterst hos oss är det ju klubbarna som är arrangöransvariga för säkerhetsarbetet på sina arrangemang. Men sen är det klart att vi hade även polismyndighet och åklagare i rummet. Och polismyndigheten är ju en av våra närmaste samarbetspartners när det gäller hur vi lägger upp säkerheten runt både ett enskilt evenemang men också hur vi jobbar mer strategiskt med säkerhetsfrågorna i det stora hela. Supporterunionen var ju inbjuden nu också, vilket vi verkligen välkomnar. Jag tycker att Isak Edén sätter ju ord på det på ett sätt som vi i Svenska Elitfotboll har sett på länge. Att det är väldigt lätt att sitta i rum och prata om supportrar utan att prata med supportrarna. Mm. Man målar upp en väldigt bred bild av vad supportrar är för någonting. Och det är klart att det är problematiskt för att det finns så många individer och det finns så många dimensioner i människorna på våra läktare naturligtvis. Och sen så handlar det då om vad politiken liksom gör i form av att stötta oss då, framförallt då med lag, både ny lagstiftning och eventuell hjälp med hur vi kan tolka de lagar som ligger. Om man tittar på vad vi konkret gör nu inför året då, så kan man väl säga att vi är lite för tidigt för att prata om det åtgärdspaket som vi jobbar med tillsammans med våra klubbar. För dels handlar det om att vi är fortfarande inne i en dialog med våra föreningar och vi håller på med det förankringsarbetet och det beslutsfattandet är inte helt klart än. Och vi har ju även internt inom Svensk Elitfotboll en demokratisk struktur som vi behöver ta oss igenom innan vi har klart med hur det ser ut. Men vi är alla överens om att ja, vi kan inte ha en säsong till med lika omfattande ordningsstörningar, för då finns det en stor risk att den modell som vi jobbar efter är hotad. Och det är väl egentligen vill gå i en riktning där vi ger upp det som under lång tid har byggt den fantastiska supporterkultur som vi har på våra läktare. Mm. Om du får föregå den här utredningen lite grann då, vad vill du att den ska landa i för förslag från politiken som underlättar den här självregleringen för er framåt? Ja, men dels den strategi som vi jobbar efter i nuläget, det är ju den vi kallar för exkluderingsstrategin. Och den handlar ju om att till skillnad från hur vi kanske upplevde då villkorstrappan innan, där villkorstrappan mer handlade om generella och breda åtgärder då, som även träffar individer som inte har uppträtt dåligt eller varit en stor del av problemet, så vill vi att exkluderingsstrategin, då ska vi komma åt de individer
som begår de kraftiga överträdelserna på våra läktare. Vi ska stänga av dem från våra matcher. Och det stöd vi väl behöver i det här är dels bättre möjligheter att kunna identifiera de som faktiskt är de som står för den här typen av ordningsstörningar. Och också att vi ska kunna lagföra dem på ett bra sätt och se till att de inte kommer in på våra läktare. Och också då att de här avstängningarna ska kunna ligga över längre tid. Och där behöver vi till viss del hjälp av lagstiftningen. Det går också att jobba på andra sätt för att komma åt det här bättre. Men en stor utmaning i nuläget är lagstiftningsfrågor. Mm. Finns det någon risk, upplever du, att om exkluderingsstrategin inte skulle fungera oavsett hur mycket man försöker utveckla och jobba på den, att det finns, men då återgår vi till den mer kollektiva bestraffningen, alltså i form av typ villkorstrappan? Ja, jag tror definitivt det. Att om vi inte visar upp ett bättre klimat på våra läktare så finns det ett sånt tryck på oss från politiskt håll, från andra delar av samhället som tycker att om vi inte lyckas komma åt problemen med den strategi vi har i nuläget, då är det ganska lätt för folk att kanske tycka då att ja, men den här biten ju inte, då måste vi måste ta i ännu mer med hårdhandskarna, vi behöver gå en annan väg. Och sen om det skulle vara tillbaka, som man kan säga då, till en villkorstrappa eller att det handlar om andra mer repressiva åtgärder, det är ju bara någonting man kan sia om i sådana fall. Så jag tror att alla parter, alltså våra klubbar, våra supportrar, om man nu får prata om det väldigt, väldigt brett, måste ta ett ansvar i det här. Vi behöver ännu mer stöd och hjälp av både polismyndighet och åklagarmyndighet i det här. För om vi inte lyckas med det, då ser jag en klar risk för att den väg vi är inne på nu inte kommer hålla. Mm. Mm. En fråga där bara. Ja, Forssmed säger ju lite som du säger också att, liksom att alla vill hålla kvar exkluderingsstrategin, och du nämner nu för andra gången här att det finns en risk att strategin kan göras om man inte lyckas med ett bättre år nästa år. Och jag hörde Gunnar Strömmer var också inne på att liksom det är formativa månader framför fotbollen nu när Allsvenskan drar igång igen, så behöver man ha fått signaler om att saker och ting är annorlunda. Är det så att den har det här året på sig också, men annars finns det en stor risk att de kommer köra in en ny strategi, tror du? Ja, men jag skulle säga så här, det finns nog inte liksom ett tydligt stopp att har vi inte lyckats innan det här datumet så riskerar den att ryka. För det finns ju krafter där ute redan nu som tycker att det daltas för mycket med fotbollen och att man inte tar i tillräckligt mycket med hårdhandskarna. Ofta kanske det är individer eller aktörer som är ganska långt ifrån fotbollen och inte riktigt förstår den komplexitet som det här handlar om. Det som är positivt i det här mötet skulle jag säga att alla egentligen runt det bordet där vi satt förstår att det här är liksom inte en fråga som är enkel, det finns inga enkla lösningar, utan vi måste orka jobba långsiktigt och vad ska man säga, uthålligt med den här frågan. Så jag tror så här, ja, det kommer vara ett ödesår framför oss. Vi kommer behöva visa att vi tar steg, vi kommer alla behöva visa att vi gör mer. Sen ska man komma ihåg också att jag tycker ibland så svingas det lite väl mycket retoriskt där man säger att våra klubbar till exempel inte jobbar tillräckligt seriöst med frågan. Man ska komma ihåg att den mängden åskådare vi har på våra matcher, den magnitud av vad ska man säga, samhällsutmaningar som kommer in på våra läktare, det är otroligt komplext, och våra har ju en lång, lång erfarenhet av att jobba med säkerhetsarbete. Man lägger ner enorma resurser, både personellt och ekonomiskt varje år, på att jobba med den här typen av frågor. Och vi har sett historiskt, och speciellt under kanske de sista 5 åren innan pandemin, att vi i god dialog med supporterrörelsen, att vi tillsammans med polisen lyckades komma till rätta med väldigt många av de ordningsstörningar som har funnits på våra läktare, och det såg väldigt, väldigt bra ut innan pandemin. Men efter pandemin har vi fått in nya grupperingar på våra läktare, vi har sett personer som kommer in med ett helt annat våldskapital än innan, och vi har också fått andra typer av utmaningar som vi trots det här massiva säkerhetsarbetet som vi jobbar med inte riktigt har hittat verktygen fullt ut för att komma åt. Och jag är personligen 100% övertygad om att exkluderingsstrategin är rätt väg att gå. Men då måste vi också få den att bita mer. För blir det bara en liten, liten bråkdel av de individer som står för de här problemen som vi kommer åt och faktiskt lyckas stänga av från våra matcher, ja, men då kan man ju hävda då att ja, men vi har en exkluderingsstrategi i teorin, men den biter inte för att vi kommer inte åt de här individerna i alla fall. Och det är där jag tror att vi har det gap idag där folk förväntar sig mer.
En sak som jag kan fundera lite på, det är ju att de flesta ändå står bakom den här strategin när det kommer till liksom att identifiera individer snarare än liksom att gå på kollektiv. Men en kritik som ibland lyfts från supporterhåll är ju just att det är ganska godtyckligt med de här avstängningarna. Att ofta så blir du liksom kallad och så får du information om att du har blivit avstängd snarare än att det faktiskt är liksom en rättslig process. Och att det baseras ganska mycket på liksom identifikation som ändå kan vara svår sett till liksom det bevismaterial som finns. Och jag har ett exempel, i och för sig så tror jag att det rör sig om en arrangörsavstängning och inte en avstängning från myndighetshåll. Men jag hade en kompis som höll upp liksom någon kritik från om UEFA och därmed åkte på liksom en arrangörsavstängning på ett halvår. Och det kan väl jag tycka är liksom lite godtyckligt. Den typen av kritik tycker jag ändå ska få plats på våra läktare. Liksom. Men hur ser du på den liksom, kritiken att ibland kanske uppfattas som godtyckligt vissa typer av avstängningar? Jag håller 100% med om den delen. Man kan väl säga som så att om du som supporter i Göteborg för någon klubb där, för att bara ta ett exempel, gör någonting på våra läktare och så gör du exakt samma sak i Norrköping eller i Borås eller vad den skulle vara och straffen eller åtgärderna skiljer sig väldigt mycket, då är det klart att då blir inte modellen trovärdig heller. Så där tror jag både att vi behöver titta på ett centralt plan på hur vi kan stötta våra klubbar mer i den delen som rör arrangörsavstängningar för att alla hjälpas åt och se till att det blir mer stringent. Och sen det som är mer, har en tydligare liksom, rättslig process, det är det som går via polis och åklagarmyndighet. Och där ser vi också att det finns behov av att se över de regelverk och rutiner för hur vi jobbar där också. Och det är någonting vi får fram vid bordet i det här mötet. Mm. Ja, vi ska stanna där. Stort tack Simon för att du var med i Fotbollsmorgon. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Ja, men du snackade alltså med Strömmer och Forsmeda efter det här mötet. Precis. Vad fick du ut från de samtalen då? Jag tror de sa ganska mycket samma saker som de sa till fotbollets företrädare och de andra som var där. Mm. De vill ju markera väldigt tydligt att den här situationen som har varit eskalerat lite efter pandemin då att den måste få ett stopp. De ville också göra en poäng av därför, en av frågorna jag fick möjlighet att ställa var ju liksom att hur mycket upplever ni att det här är symptom av andra samhällsproblem vi har som syns även inom fotbollen nu då. Och det håller de ju med om och samtidigt så säger de att vi har inte de här problemen i andra sporter. Alltså att det är inte på andra arenor att fotbollen har på något sätt blivit en arena för där människor söker sig för att bete sig på ett visst sätt. Och det ligger någonting i det, såklart. Mm. Att det har blivit en sån dragningskraft kanske också då. Vi har ju inte andra sporter där folk kastar bengaler på varandra ännu. Har inte haft på ett tal i alla fall. Så att det finns väl en poäng i. Men överlag verkar det ju som att de liksom har tagit in lyssnat ganska mycket på vad fotbollen säger att de har för behov. Alltså fotbollen har ju ganska tydliga med att vi behöver förändra lagstiftning eller kameramaterial och andra saker för att kunna arbeta med den här strategin på ett bättre sätt. Och jag tror att det du nämnde med avstängningar som kan bli fel och så vidare, det kan man samla ordentligt med bevisbörda på olika sätt och inte behöva liksom att någon har sett något och så är det ett vittnesmål och sådär, så blir det ju lättare att träffa rätt också. Mm. Man har ju varit lite rädd under den här säsongen när allting har hänt. Vad kommer komma från politiken efter det här nu? Bondat för liksom, en sån här utredning och vad det kan ha för direktiv. Men när man nu såg direktiv, man får ändå säga liksom, det är ganska pragmatiska direktiv som ligger bakom den här utredningen som ändå, det känns som att det liksom, såhär, huvudfokus är att den, såhär, ge klubbarna rätt förutsättningar till att implementera sin egen självreglering, alltså exodienstrategin, snarare än att liksom, lägga för många fingrar i kakburken. Men det är ju det är lite upp till bevis. Fan, svenska nu 2024. Ja, nej, men och så är det. Och det är ju även såklart handlar det rätt mycket om supportkollektivet, tror jag. Alltså att det måste finnas kraft till mobilisering mot det här beteendet på något sätt. Mm. Och civilkurage. För att det är man inne på också, att det här att man ska komma ihåg det, att även för personer i klubbarna, säkerhetschefer och andra, det är inte så lätt alla gånger med det våldskapital som kan finnas i bakgrunden. Alltså det är inte så att vi pratar om vem som helst som gör vissa av de här grejerna. Men sen så tror jag man ska komma ihåg också att just det du nämner med att man tittar på de här förslagen i direktivet, så är det rätt lätt, det är rätt ändamålsenligt. Det är rätt lätt, och tycker jag i alla fall, att se att det finns en logik i grejerna de vill göra och vad de vill åstadkomma med dem. Och ännu mer så framstår det ju så om man jämför med förra gången vi hade beställdes en sån här utredning, så var det ju inte då en för detta chefsjurist på fotbollsförbundet Anders Hubinett som ska leda den här utredningen, utan det var ju Björn Eriksson som ledde den, mellan att han gick från ett uppdrag som regeringsutredare till lobbyist för säkerhetsbranschen och kom med en rapport som föreslog att polisen skulle bort från arenorna och ersättas av ordningsvakter. Det var mycket svårare att förstå logiken i det tills man förstod att han hade jobbat som lobbyist också bakom. Så att det var, ja, jag tyckte liksom, man tittar på, det är tio år mellan de här utredningarna, den här ger på förhand mer trovärdighet tycker jag än förhand. Jag upplever att det finns en större gemensam kraft i den
här, just med tanke på det där mötet, att det finns så många människor från olika håll och kanter. Och han nämnde Isak Edén där också, som är med till exempel för att ha någon som lite grann representerar supporterna. Ja. Upplever du att det är nytt? Alltså det har gjorts, den här typen av utredningar har ju inte gjorts varje år. Så att i den förra så finns det ju inte lika många inslag av att man... av att den typen av krafter är inbjudna. I den fanns det också en hel del referenser till att vi borde ha det som i England. Och liksom man hade tittat på olika, som ju nu har, får man säga, monterats ner bilder av hur det faktiskt är i England. Att man kanske har flyttat problemen utanför arenan mer än att man har blivit av med dem. Och man kostat massa andra grejer och sådär. Mm. Här verkar det finnas en gemensam ambition att behålla, bevara det som många tycker om med svensk fotboll, samtidigt som man lyckas på lång sikt bearbeta de här grejerna. Så att den är, ja, men det ser ut som en mognadsprocess på något sätt nästan, tycker jag, i hur från olika aktörer. Mm. En sak som man ofta pratar om i supporterled också, det är väl det här med självsanering, liksom, ifall man ska få en förändring, att det är liksom, med vissa personer som kanske är förebilder på läktaren som pratar om en yngre generation, om att så här, ja, men vi tycker bengaler är okej, men det ska väl se ut på det här sättet, eller man gör på det här sättet, eller vi ser till liksom att vi förhåller oss till vissa regler som ändå finns. Lite oskrivna regler, för det kommer utifrån, men som ändå är ganska klara i kollektivet. Liksom. Och många menar ju på att det faktiskt inte går att få till en förändring om det inte sker liksom på läktarna själva, att det är de som driver det. Nej, och där verkar problemet vara, om man pratar med mycket sportrepresentanter runt om i landet, att det finns ett glapp mellan den här som de beskriver nu som en ny generation och den äldre. Mm. Att det är inte så mycket dialog mellan de här grupperna, utan snarare att det finns en hotfull attityd från vissa yngre, från vissa som vill markera revir och ha en mer autonom ställning på läktarna. Och där här normbildandet inte riktigt är möjligt längre. Och där känns det som att för de som framförallt söker sig till fotbollen för att markera revir och visa upp sig själva på bästa sändningstid, så behöver det bli tråkigt att gå på fotboll, för att liksom, det ska vara jobbigt att hålla på det sättet, känns det. Mm. Men också det, jag tror att ganska många supportergrupper har ju ofta liksom friendships med andra liksom supportergrupper runt om i Europa. Mm. Och jag kan ju också se lite en förändring i liksom, med vissa grupper som har nära liksom band i Tyskland, där du kanske har liksom en lite mer militär syn på liksom, ja, men dels att så, här, så fort liksom, startsignalen går, så börjar alla i princip att liksom, ja, men köra på en och samma sekund. Mm, alltså man har mycket mer den här liksom, men militär nästan liksom, uppbyggd. Ja, mer organiserat. Ja, men exakt. Och att det är liksom också en inslag som man ser lite mer i Sverige, att det finns liksom en ganska tydlig liksom, hierarkisk, ja, men fördelning i ganska många grupper i att liksom, ja, men det är mer struktur i den än vad det har funnits tidigare. Mm. Förr kanske det var mer lustfullt och lite mer liksom på skoj. Ja, för 20 år sedan så fanns det ju en eller två organiserade grupper. Nu är det ju vissa många klubbar som har 5, 6, 7 liksom. Jag tror en grej som är farlig, som om man ska varna för någonting här, så är det att man märker på att på Forsmed nämnde det, och jag tror Strömmer också var inne på, att de tar sikte på pyrotekniken. Alltså att de pratar om att den måste bort. Och det har vi ju sett så himla många exempel på, att man ska nog inte börja där. Man ska inte göra den till en symbolfråga eller till en konfliktyta. Därför då polariserar man väldigt snabbt, tror jag. Utan att problemet med pyrotekniken i första hand har ju varit på senare år att den har börjat kastas och användas som ett tillhygge. När den bara tändes på läktarna, så var det ju ganska många på i olika delar av de här diskussionerna. Allt ifrån fotbollen till polis eller till andra som pratade om den, som att jo, men det, liksom, det fanns ju ganska... tyckte jag i alla fall, liksom, oklara bevis för hur farligt det var eller, och sådär. Nu är det, verkar det vara lite mer att en utgångspunkt, i alla fall från politiker och andra här, att den är farlig och den måste bort, och den är ett brott mot ordningslagen. Mm. Jag tror att vill man komma åt problemen med pyrotekniken, ska man komma åt problemen med att folk gör saker mer än snarare än börjar från andra hållet. För att det är fortfarande min övertygelse om att svensk fotboll har typ ingen starkare självständighetssymbol än den. Och hur gärna man än vill bli av med den, så kommer det vara helt omöjligt. Liksom. Mm. Fan, tiden springer iväg då. Det var mycket, jag känner jag vill prata mycket. Jag vill prata om mycket med dig, men det får bli nästa gång helt enkelt då. Och vilket intro du kommer ha då? Ja, jävlar. Ni får börja skissa, avsluta sändningen. Ja, men boksignering på NK. Stämmer, idag. Senare idag. Idag klockan 13. Sista utposten. Ja, kom dit. Ja, så att det måste vi slå ett slag för också. Mm. Verkligen. Bra. Tack. Stort tack Noah. Tack ska ni ha. Kul att ha dig här. Hej. Vi ska väl ta in Myggan då helt enkelt och prata lite spel. Ja, det brukar vara det vi gör med honom. Ja, men nej, ibland är han med och pratar om annat också. Ja. Myggan är så trevlig att ha i studion generellt. Ja, verkligen. Och hur fin skjortan på idag, Myggan. Ja. Jul-Jan. Oj. Tjena. Tjena, Myggan. Jävlar. Det här är väl ändå din favoritpanel som du nu ansluter till? Ja, onsdagsklubben. Ja. Ja, precis, onsdagsklubben, fast också att jag är fel istället för fel. Ja, du är torsdags, det är något som skaver med, det är på bra sätt. Alltså. Bästa två världar. Ja. Ja. Lite kontraster kan jag tycka. Mm. Men nu undrar jag, har du en onsdagstrippel eller en onsdagsfemling? Jag har en julfemling. En julfemling? Oh. Hela jäkla julen ska ni...
Femling. Ja, det här är ju, det är en högrisk kupong. Slutade snabbt. Ja. Vi går vidare, kände jag efter Pers. Vad fint ni har gjort. Ja, men visst. Vet du. Myggens Femling. Så det här är alltså fem separata spel som du har satt ihop, är det så det funkar? Eller är det fem separata spel? Nej, jag satt ihop dem till en Femling. Precis. Men det kan man göra lite som man vill. Ja. Det är väldigt hög... Alltså Femlingar är ingenting jag rekommenderar, så att säga. Okay. Men jag får med så det här är din första spelräcka i fotbollsmålet som du inte rekommenderar? Alltså, jag tycker jag har hållit mig ganska safe, så att säga. Men med det sagt så tycker jag att det är kul att ha fem matcher från och med idag fram till julafton. Vi ska ta ut svängarna lite här då. Tycker också det. Vi gör det inför julen. Bra. Imorgon är stryket igen. Vi är tillbaka på lite mer seriositeten höjs. Ja, jag tänker Inter, Swansea, Atletico Madrid. Möter de några här? Nej. Det är så skönt. Ja. De är ensamma. Det är otroligt. Nej, Inter möter Bologna. Formstarka Bologna. Men hemma. Och jag tror att det räcker. Det är Coppa Italia. De vill möta Fio sen i kvartsfinalen och vinner. Mm. Jag tror det betyder mycket att vinna allt. Det är lite City-stämning på dem. De vill vinna allt. Crystal Palace Brighton. Brighton har gjort och släppt i mål i alla matcher tills Arsenal-matchen nu i söndags. Första gången då på, vad blir det, 14 matcher. Ja. Så jag tror att den trenden fortsätter. Crystal Palace har Essa tillbaka och... De har väl gott självförtroende efter senast. Ja, de har ju faktiskt varit, de har stått upp bra mot både Liverpool och City här. Tycker jag verkligen. Så att det är väl dags att de kanske till och med vinner. Det är väl där M23 derbyt, heter det. Jaha, okej. Okay. Ni kan väga. Nej, jag kan inte väga någon, men det kanske är. Ja, mellan London och Brighton och okay. Väg. Och ser någon, det var väl en toalettincident. Fan, ni har ingen aning om det. Nej, det känner jag inte. Ja, det var ju någon som gick på toa. Det var alltså, ja. Googla på det här. Just mellan Palace och Brighton. Ja, det har varit jättemycket okay. Supporter och sånt. Men även ägare, ordförande och sånt var inne och använt toaletter i varandras omklädningsrum. Jaha. Och gjort nummer två och sånt. Och skakat till det. Just så det, liksom, just ja. Det. Just men ingen vet om det är de som har gjort det, men de tror det. Så har ökat upp den här M23-derby. Så det är ju rätt dålig stämning i den här matchen. Men det borde ju bli ganska många M23-derby med tanke på många London-klubbar. Ja, förlåt. Det är bara de två. Ja, förlåt, okay. Det är bara Crystal Palace. Ja, men just det, men jag menar, FM23 men namnet... är vägen mellan London och Brighton. Jättemånga i så fall. Ja, men då är jag med. Googla på det här och nu vet jag mer om problemen de två klubbarna emellan. Det är inte så, det är ingenting som är rumsrent. Swansea möter Preston. Preston är jättedåliga. De är hemma. Swansea har underliggande väldigt, väldigt... De borde ha haft mer poäng. Och nu tar de poäng. Och så har vi Atletico Madrid som... mötte Sevilla, så inför igår var jag väldigt nöjd med den här ettan. Sen så går Sevilla med ny tränare och vinner mot Granada. Och Atletico Madrid får rött kort och spelar 3-3 mot Getafe. Så det blir lite omskakat i morse. Det var en jäkla match igår, ja. Men jag håller kvar vid att Sevilla är klappkassa och att Madrid vinner. Och sist men inte minst, Wolves, Chelsea lag ju mål. Reken är väl bara att... Wolves har gjort mål i 15 och 17 matcher i år. Jag tror de gör det igen. Och jag tror Chelsea vinner matchen. Så jag tror att det kan bli 1-3 kanske något sånt. Mm. Och då sitter trippen. Femlingen, tack så mycket. Guldfiskminnet. Det är oerhört att ha en femling och få de första fyra och sen sitta klockan 3 på julafton. Mysigt. Med den. Ja. Alltså... lite rund under fötterna. Ja, exakt. Kan också förstöra hela 11. Kan det? Kan förstöra stämningen i kastade myggan. 12.04 i odds. Tre glögg in så börjar alla sitta och mordhota myggan på DM. Det är inte bara på julafton nu sker. Okay. Mina DM är öppna för otrevligheter. Men alltså, vad sa du? 12 gånger pengarna på det här. Det är ju det är julbordsläge på den nästan. 100%. Mm. Det blir ju fin Janne på, vet du det? Ja. Vad säger du? Ni som inte bor i Stockholm. Man går ut på juldagen. Ja, men det är åt hemvändare. Ja. Plankstek på hemvändare. Det är första juldagen man ser fram emot. Alltså man, julafton och sånt där är ju strunt samma. Men okay, hemvändarkvällen är ju... Men har ni gett du menar liksom, du menar första jul... dag, inte själva juldagen, men du menar första juldagen under julen som du exakt, ser fram emot. Exakt. Ja. Ja, jag reagerar också på det. Det var väldigt mörkt att det här första juldagen jag ser fram emot. Alla andra i mitt liv. Dricka. I och med att juldagen är också heter juldagen. Eller du, ja, men, nej, men det, alltså, det är första juliga dagen jag ser fram emot. Exakt. Alltså julafton är liksom... Exakt. Då är det så här, spring med här, vi går vidare. Då är det spring med så här, kusinbarn och sånt. Men alltså, juldagen, det är ju första dagen man typ så slipper liksom. Vart går man i Göteborg då? Är det jackidag liksom, alla ses där? Ja, det brukar faktiskt vara. Det var jättekul förra året. Men först ska jag på fest på Draken i år faktiskt. Oj.
Så hotellfest. Mm, kul. Mm. Och vart ska du flyga efter den här inspelningen och käka middag? Nej, ingenstans. ingenstans. Nu räcker det med det. Så att, nej, inget kul som händer, tror jag. Men det känns ändå som att du har betat igenom ett gäng julbord. Ja, en hel del. En hel del. Det var igår också lite blött. Men det var lunch. Det är bra. De var hemma vid 6 eller något igår. Okay. Topp 3 julbord i år då? Nej, men Signum i Göteborg vinner, det står allt. Det är kanske årets matupplevelse. Alltså, otroligt. Men var det då du var med i fotbollsbordet sen? Ja, exakt. Och samma, den visar också exakt med Timmel. Mm. Ja, vad är din liksom, go-to på julbordet? Vad är din stora favorit? Jag är väldigt sådär, alltså jag jobbar väldigt mycket varmt och kallt och fisk och så. Alltså, jag går många, flera tallrikar, kanske 6 tallrikar. Ja, fast väldigt små tallrikar. Ja. Undviker allt som är bröd, för jag tycker det är bara waste of space. Mm. Sen så försöker jag lära mig att äta mer och mer sill. Jag är dålig på det. Men det är en stor grej. Så att sillbordet jobbar jag på liksom, att bli bra på. Det är det sista final boss. Allt annat är gott liksom. Och sen så försöker jag äta så lite varmt som möjligt. För det känns också väldigt onödigt. Jag var på Gyllene Fredagen förra torsdagen. Mm. Var inte ens uppe på deras varma avdelning. Okay. Jag hände bara på det kalla. Skämtar du? Otroligt. Jag är aldrig på den kalla. Jag kliver direkt. Nej, men jag har varit som dig alla år. Så jag tänkte att jag ska liksom lära mig det där kalla. Det finns ju saker där. Så att liksom. De kalla delarna är ju de bästa delarna. Jag tror att många tycker det, men det är inte... För det varma, det är så året runt. Det är inget... Det varma är så här, det är köttbullar, det är Jansson. Mm. Alltså det är gott, men det kalla du vill åt. Det är därför man börjar där. Men då måste man gilla sill och sånt. Ja, men det är ju, lax och liksom leverpastej och allt vad kan man. Men vi ska bara vi ska återkomma till julen, för att snart kommer Gustav Reinfeldt också, då ska vi prata ännu mer jul. Men angående din femling bara där, myggan, då bara samma liksom. Vilken övergång. Ja, exakt, samma julsurr som honom. Ja, men det ska vi ha. Men jo, det här har vi femlingen igen. Och Wolves Chelsea 1-6-2. Jag skulle bara säga det, igår spelade ju Chelsea i ligacupen. Och de slog Newcastle till slut. Ja. Efter att Mudryk av alla kvitterar i typ matchen sista spark. När Kieran Trippier tabbar sig. Och det blir inte bra, för han missar straff sen också. Inte bra alls. Och han har haft en otroligt tung period. Mm. Ja, han har legat bakom nästan alla baklängesmål i Newcastle den här morgonen. Inte riktigt. Men han nickar ju ner den. Alltså, mitt i bara. Alltså, det är inte bara en dålig aktion. Utan det är så här. Hur tänkte du från första början här? Han gör nästan samma grej mot Everton. Ja, så när han liksom Everton. Emot, ja. Så tappar han den. Och sen när de möter Tottenham borta, så Son har lekstuga med honom. Sen är det på dem 2 gånger om. Slår in den till Richarlison och Dugi som är mål. Ja, men tufft. Och så kan man inte... Det var ingen avbytare heller. Alltså, vad ska man göra? Han lär ju lira. Ja. På tisdag igen. Men jag tycker Newcastle första mål var rätt kul också. Det var en serie av... Liksom, det var jobbigt liksom, 4 olika i rad som gjorde ett mål. Men sen han ska ju spela, för han är ju en fantastisk back egentligen. Kieran Trippier har ju varit liksom, Newcastles bästa spelare i flera år nu. Men det är väldigt ovanligt bara att man ser en högerback hamna i en sån svacka. Du vet, du har mål. Men han syns så mycket konstigt. Vad sa du? Okej, en svacka. Och så förstår inte jag att det har varit en svacka. Jag tänker inte på det. Nej. Men han syns ju varje match. Så typ ja. Du kan ju plocka ut liksom, sekvenser mot Milan och allt. Där. Exakt. Men jag menar typ för ytterbackar generellt känns det inte som att de tar så mycket plats på det sättet. Att det så här, mittbackar, att Harry Maguire har en dålig period. Ja, för att de släppte in massa mål och han har gjort bort sig. Och målvakter kan göra tavlor som, ja, nu blir det mycket United. Och någon annan nu liksom. Mm. Och anfallare kan komma in i stackor där man inte gör mål. Men ytterbackar... Jag vet inte om jag håller med dig. Jag tror inte myggan är jätteglad över Trent liksom, de senaste... Nej, men inte så här. Man kan alltid flytta ansvaret någon annanstans, tänker jag. Alltså att, som att bli en i mittbacken och vadå, han kanske är bort sig någon gång. Och, men ska det verkligen vara avgörande? Mm. Men här känns det som att han har inget stöd någon av situationerna. Och så blir han så tydligt liksom, den ska bli fel. Ja. Trent är såklart ett bra exempel. Men just kanske bara att Trippier känns också som en solid... Det känns lite så här Kyle Walker. Han är där, han gör inga misstag. Nej. Han springer fram och tillbaka på sin högkant, slår inlägg som är bra. Allting är bara liksom 3 plus konstant. Mm. Och sen plötsligt är han bara överkorsad getning. Ja, just. Men femlingen ser ut sådär. Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år, och upplever man problem med sitt spelande, då ska man söka sig till stödlinjen.se. Jag vet inte om Gustav är här ännu, men nej. Men vi ska ju prata jul med Gustav. Så vad fan, vi kan väl börja prata lite jul med myggan. Ja. Berätta för mig, Mosquito, hur ska du fira
din jul? Nej, men jag firar, det är bara jag och morsan. Mina syskon är äldre, har mycket barn och respektive och sånt. Så vi börjar med det när barnen var rätt små. Ja. Att vi körde ihop. Men då var vi mycket på Grand och sånt. Körde ett julbord ute på stan. Mm. Men det har blivit flyttat hem nu till henne efter rätt många år. Okay. På gott och ont. Mm. Så att, det är skithärligt. Jag är ju väldigt glad över det upplägget. Det låter skönt. Det är jobbigt. Va? Alltså, ingifta familjer som en, alltså jättehärliga familjer, men det är julafton är en lång jävla dag och umgås med någons mormor som man inte liksom har någon relation till. Du hamnar helt fel i bordsplaceringen. Nej, men jag kan tycka det. Jag kan tycka det. Och när vi var små då var det vår sikt ganska stor och sen knoppades den av och då, så att det här är en bra lösning. Så, att, så blir det. Gud vad avkopplande. Ja, det är skönt. Oj, herregud. Men, jag förstår inte de här stora träffarna på jul. Jag förstår inte riktigt vem de är till för. Alltså, för det är väl ingen som... Nej, jag tror inte heller. Vi gillar att hänga 20-30 personer. Och så tar man igen det på juldagen, träffar du. Ja, exakt. Våra liksom, syskonbarn och sånt och hennes barnbarn då. Så det är skit, jättebra. Men på ett sätt kan jag ändå förstå det. För jag brukar fira bara jag, mamma och syrran. Och då är det så här, vi alla har ganska olika ambitionsnivå. Jag och min syrra kommer in med en ganska slapp inställning liksom. Och mamma, du vet så här... Hon donar flera dagar efteråt att det ska liksom upp allt, alltså typ av mat, det ska vara liksom så mycket grejer liksom. Medan vi bara säger, ja men det är bara vi tre, det blir en vanlig dag hemma liksom. Mm. Så på ett sätt så här, i år ska vi åka iväg till släkten i Kalmar. Och det känns typ lite avkopplande att så här, okej okay, då slipper vi liksom hon, lite ja, den här, men det är bra. Det kan, hennes det är bra sätt att se det på. Kan vi avlasta mamma lite så det är typ lite hur många är ni i Kalmar? Alltså, ja. Ja men jag vet faktiskt inte riktigt. Alltså jag har ju två mostrar som bor där och en del kusiner. Mm. Så jag vet faktiskt inte riktigt vilka det är. Det finns någon breaking point tycker jag kanske där det blir ganska skönt. Och många, när jag var liten var vi kanske mellan så här 15 och 25. Mm. 15. Rätt jobbigt. Mm. Man hamnar i fokus. Vad är han? Ja. 25? Då kan man gå och lägga sig. Det är ingen som märkt det. Han bara, oh, så här. Liksom, flöjtar runt i huset. Det var underbart. Alltså. Och det blir bättre. Alltså, om nu Premier League ska fortsätta köra liksom, en 15 omgång på julafton. Det kanske kan bli för sig en liten revival från stora släktträffarna på jul. För oss som inte gillar människor. Liksom. Att, lite dag från Kalanka. Ja, nej, men precis. Kunde sätta sig med matchen. Fy, vad gött. Precis. Alltså. Det är ju en dröm. Nej, men vi firar också, vi är bara några stycken här, så det går ju tyvärr inte att liksom pysa iväg och man kolla Wolves. Man är ju blickfånget konstant, alltså jag tycker ja, det är väldigt jobbigt att vara sådär få på det sättet. Ja. Men mysigt, jag tycker tre är ju underbart. Ja, men lite skönt att det blir fler liksom. Ja. Mm, du är det som du säger, då kan man inte smita iväg heller. Nej, men med tre kan man ändå, då är ni så nära. Då kan man ju vara sig själv på ett annat sätt. Men vi är också ganska så här olika, ni vet så här. Också, typ, det är en dag när man inte riktigt kan bestämma när man ska käka. Nej, måste det måste man ha tydliga, man måste bestämma sig ett år så kör man på det rakt igenom. Så det är så här, min mamma och min syra käkar alltid väldigt, väldigt mycket frukost och så är de inte hungriga för en liksom kväll. Och jag liksom, jag behöver alltid en lunch. Ja, rookie mistake. Lätt frukost tidig julmiddag tycker jag är bra. Och sen en sen vickning bara. Jag brukar alltid köra en panpizza mitt på dagen. Gåsut. Nu skrev Oliver här i mitt körschema att Gustav alltid har anlänt, gå till paus. Hur många var då? Så Gustav har anlänt, vi ska gå till paus. Myggan. Tack för i år. Eller, nej, vi ses imorgon. Du är här imorgon. Jag är här. Imorgon är stryktipset. Men tack för åren då. Ja, vi har panpizzan på jul. Glöm inte den. Billis. Ja. Vi säger så, ses imorgon igen. Vi är alldeles strax tillbaka och då är Gustav Reinfeldt här. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt.
Ja, varmt välkomna tillbaka till Fotbollsmorgon. Per Frykebrant på ingång, Elsa Alm här. Och så har vi fått in en gäst som jag nu ska presentera. Han bor i New York, han har snart en master i internationella affärer tagen vid Columbia University. Han har suttit i Solna kommunfullmäktige och i typ 1000 olika föreningar, styrelser och organisationer. Men det finns en sak som han är mer än någonting annat. Julälskare! Han heter Gustav Reinfeldt och innan vi går in på julen så ska du få prata lite om din näst största kärlek, fotboll. Men det kommer vi till. Varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Du, ja precis, vi ska prata mycket jul här, men vi ska baka in fotbollen lite grann också. Berätta om din relation till fotboll, Gustav. Nej, men som för de flesta tror jag så är jag ju en... Dels har jag ju spelat fotboll som ung, men det var så fort det skulle börja bli... Man skulle börja spetsa lagen och bli duktig, då fick jag lägga av för jag var ganska dålig. Men sen är det ju som supporter. Jag har gett tidiga minnen där jag har gått med min pappa, mina farbröder, min bror... Och nu även mina systrar på Djurgården fotboll, sen jag var en liten kille. Och sen så växte ju det här intresset till att titta på tv och se på Premier League och på Serie A och sådär. Just det. Ja, men hur blev det Djurgården då, alltså från scratch? Ja, nej, men jag har en av de tidigaste bilderna som finns av mig är på... Är i en barnstol med en haklapp med en Djurgårdsemblem. Och i och med att jag fick den uppväxten med min pappa då, som i sin tur hade fått den uppväxten av sin pappa och min farfar. Att vara djurgårdare från barnsben, så blir det väl lätt så. Att man, men de tidigaste minnena är att man går på matcher och man känner pulsen. Och det blir lätt naturligt att man skapar den typen av band till den klubben man går och tittar på tidigt. Finns haklappen kvar? Kommer den gå i generationer nu? Absolut. Ja. Eller du kanske använder den fortfarande? Ja, exakt. Ja, nej, men passar bra till julbordet. Ja, exakt. Ja. Vad känner du kring Djurgårdens säsong 2023 då? Ja, men det var väl ett mellanår någonstans tycker jag. Det kändes som att våra toppspelare inte riktigt presterade på topp. Och samtidigt som det kom in lite nytt ungt blod som ju också... Jag ser ju spekulationerna kring vissa av dem, Lucas Bergvall och sånt där. Att, ja, det finns intresse för dem så att säga. Men någonstans blev det ju lite knasigt mitt i säsongen. Med, liksom, det länkade inte ihop bra med Oliver Berg och så där. Så att det var ju liksom, ja, lite synd. Ja. Vi har ju koppar här. Vi har glögg. Oj. Oh. Oj. Jag ger dig uppdrag här, Per. Att du ska få hälla upp den här finglöggen. Oj, oj, oj. Som vi har här. Oj. Visst, vet du. Som vi kan sippa på under tiden som vi, som men vi sitter här. Den är kall. Ja, men jag drack den igår kall. Så att jag vet att den är god kall också. Då så. Just den här. Just den där, okay. Faktiskt. Ja. Perfekt. Men det beror lite på glöggen då, om du förbereder, eller om du föredrar den varm, kall eller... Nej, men man tar den som den serveras. Men jag tycker väl alltid det godast varmt. Så att Tack så jättemycket. Jag förstår. Vi har ju ingen russin, vi har ingen mandel. Hur ska det i? Eller hur föredrar du din glögg? En av mina andra stora engagemang i livet är mina allergier. Så jag tål inte mandlar. Nej, okay. Men russin är ju gott i, det tycker jag. Ja, jag förstår. Och vi ska gå in på julen strax, men jag vill också fortfarande vara kvar lite grann i fotbollen. Det känns väl bra. När du liksom har gått på Djurgårdens matcher och sådär, har det varit, när du började gå, var det klacken eller var det sittplats? Att du gick... Nej, men jag... Den är ju 50-procentig, så alla vet ju att vi börjar dagen med... Alltså, folk brukar skoja om att min energidryck här är en morgongrogg, men det här är ju... Det här är på riktigt. En rivstart. Jag ska korrigera. Alltså, den är absolut inte 50%. Det är 15, så jag tycker också 50. Ja, det är också det. Ja, nej, men frågan liksom, när du började gå på fotboll. Ja. Nej, men jag har gjort både och. Stoppt klacken. Men jag drogs ganska tidigt egentligen snabbare mot sittplats. Och det är väl egentligen mest... praktiska skäl. Jag tycker man ser bättre. Det låter jättetråkigt. Man låter som en gammal gubbe. Men liksom, det var verkligen så. Jag tyckte det var fördelaktigt att sitta då på långsidan och se matchen. Liksom. Så att jag bytte tidigt mot det. Fanns det någonting i att du är liksom ett känt namn? Att det känns liksom skönare då att sitta på sitt plats? Eller? Till slut så, men inte det? Då. Nej. Alltså för att jag var, om vi liksom hoppar rakt in i den biten, så var jag ju 13 vid valet 2006.
Och jag började gå på fotboll mycket, mycket tidigare än så. Så att det var inte jättekopplat till det. Sen har det ju med tiden såklart blivit bättre. Å andra sidan ska vi säga att min bror har ju stått i klacken. Alltid på matcher. Så att det funkar bra det också. Mm. Okej, okay, jag förstår. Favoritspelare i Djurgården? Nuvarande eller någonsin? Ja, eller det kan du också säga. Jag tänkte mer all time. All time. Ja, men Kim Källström var ju liksom verkligen den stora stjärnan när jag... Liksom när Djurgården vann där 02, 03, 05, då var ju jag liksom 9, 10, 12 år. Och åtminstone de två första gångerna så var ju han verkligen den stora fixstjärnan. Och sen också att han kom tillbaka. Och sen blev det ju tyvärr bara ett år. Men nej, men så är jag Kim Källström, tycker jag. Och nuvarande? Nuvarande, lite samma kanske, fast med Marcus Danielsson. Alltså att han kom till Djurgården och presterade väldigt bra. Gjorde några år där han skulle casha in och sen så ändå kom tillbaka och har liksom börjat prestera igen. Och det känns, det är inte alla hemvändare som får till det, så att säga. Det blir inte alltid så bra. Men just de två är ju exempel på där det gått ganska bra, tycker jag. Mm. Och nu bor du i New York. Ja. Så det innebär att du får kolla på, alltså kvällsmatcherna, vardagar blir mitt på dagen där. Typ. Ja. Hur har det funkat att följa Djurgården från staterna? Ja, men det jag fick ju koordinera med mina andra svenska vänner som bor där, som också är djurgårdare. Få tips om liksom vilken VPN-tjänst som funkar bäst med de svenska streamingtjänsterna och sådär. Så till slut så har jag kunnat följa både Djurgården fotboll då, och nu vet jag att jag pratar om ett konkurrerande tv-program. Men även Djurgården hockey har jag kunnat följa liksom då från USA. Men sen de andra ligorna, alltså Premier League, Champions League och sånt där. Det går ju faktiskt på sportbarer. Mm. Det har jag ju klarat av att titta på det sättet. Du kan ju också nu gå och kolla på Emil Forsberg i New York. Ja, exakt. Mm. Det är en stor behållning. Ja. Men innan vi tar oss an julen, Per. Ja, nej, men alltså, en av mina, jag vill gärna, Gustav är ju en stor fotbollsälskare, och en av mina favoritbilder på Gustav är just en fotbollsbild. Med lite annat ord, jag tänker, varför lyssna på Gustav berätta den anekdoten när jag kan dra den lite snabbt? jag är ju ändå här. Ja. Men det var alltså på stora liksom, Gustavs kompisar skulle åka ut på en stor Eat, Pray, Love-resa, och när man är man så är det ju att åka ut på lite, kolla lite fotboll, helt enkelt. Och på en av de här tillställningarna så ser de ju då David Beckham. Och det här är ju, jag menar, såklart en av Gustavs stora idoler, och för oss alla, men kan man ta en selfie med en större fotbollsspelare än David Beckham? De går fram och ber om att ta en bild, och i det här rummet så finns också en annan ganska stor fotbollsspelare, men som inte fått riktigt samma uppmärksamhet. Han blir lite lack på det där. Så precis när den här bilden ska tas så hoppar då Lothar Matthäus in i bilden och trycker bort Gustav från selfien. Och Gustav får då i loppet av en sekund se hela sin dröm bara försvinna. Så det här är alltså det enda Gustav har som minne av det här mötet med David Beckham. Ja, det blev väldigt konstigt faktiskt. Och det var... vi ser alltså, om man inte ser precis bakom det så sticker det fram ett litet ögonbryn. Ja. Bakom Lothar. Jag får lägga huvudet på min kompis Jakobs axel för att överhuvudtaget synas lite grann. Nej, men han tyckte väl att ja, var kul med foto. Här ska jag vara med. Nej, men det blev lite konstig stämning också, för att det där är ju ett sånt där rum där man i grund och botten kanske inte riktigt frågar efter selfies. Så. Johan framförallt och jag, och ja, vi tyckte väl alla att det vore jättekul att ta en selfie. Men han stod ju och snackade med sina kompisar, Beckham. Med Lothar Matthäus och Claude Makélélé och liksom. Och ja, så de var inte jätteglatt humör liksom. Så vi visste att vi hade en chans. Ja. Det är ju inte en jättebra bild heller. Vilket är ju då att servitören var inte heller så tränad fotograf, så att säga. Och vi fick ju en chans och då blev det så här. Ja, det är en sorg faktiskt. Men så Claude Makélélé var också där någonstans? Han var också där någonstans. Det var lite andra gubbar där också. Men ja, vi fokuserade på Beckham. Och vi insåg, när vi just hade frågat Beckham och stämningen liksom gick ner, så kände vi att vi kan inte fortsätta den här selfie-kampanjen. Nej, du fick en chans i livet. Ja, exakt. Och den misslyckades. Hur är känslan? Oh, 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 nej, men. Oh, oj, oj, oj. Oh, oh. Är tomten här? Oh, oj, oj, oj. God jul, tomten. God jul. Grattis. Nej. Nej. Hallå. Kommer du spy?
Vad är det som pågår? Herregud. Va? Kul att du är här, tomten. Ja, tomten är här. Lite tidig i år, men det uppskattar vi. Du har mycket att göra. Ja, exakt, exakt. Fast julen är ju lång. Jag har en liten julklapp här. Nej, men, oj. Vad trevligt. Oj, oj, oj. Nu är det julklappsutdelning. Nu ska vi ha julklappar här i fotbollsmorgon. Ja, jag såg någon bok skymta förbi i alla fall. Ja, du Elsa. Jag har skrivit några rader till dig. Ja. Är det sant? God jul, Elsa. Läs boken så slipper ni sälja Kamratgården och börja klättra i tabellen. Kul att ni spelar Allsvenskan 2024. Åh, tack så mycket. Jag har inte varit än här. Oj, oj, oj. Men herregud. Wow. Jag tror att det är mycket tanke bakom var och en av klapparna. Ja. Men det är bra val av bok tomten har gjort. Det är ju alla djurgårdares favorit. Otroligt. Ja. God jul, Gustav. Alltid oavsett. Vi syns på Tele 2 2024. Full fart framåt. PS, ta med pappa. Ja. Ja, men gud. Ja, du fick också superbokseboken. Ja. Herregud, wow. Är det årets julklapp? Ja, det är årets julklapp. Adlibris och allt möjligt. Hela tiden kommer det böcker. Från Adlibris. Men det är bara den här boken som beställs, va? Ja, det är det. Noah Barsner har någon enstaka. Okay. God jul, Per! Heja Värmland och solen i Karlstad. Läs boken och välkommen till Djurgårdsfamiljen. Ja, tusen tack. Tackar. Du blir välkomnad in i Djurgårdsfamiljen. Ja. Det här kommer jag verkligen ta vara på. Välkommen, Per. Tack. God jul, Axel! Kul att ni spelar Allsvenskan 2024. Härlig läsning om Djurgårdsfamiljen. Tack snälla. Wow. Och då tänkte jag så här att... God jul, Fredrik. Ta hand om svensk fotboll. Alltid oavsett. God jul. Ja, men... pappa. Ja, okej. Okay. Den kommer in under granen. Ja. Tomten har klättrat ner för skorstegen hemma hos honom. Jag önskar dig alla när jag har jobbat bra i år. Ja. God jul och gott nytt år så syns vi på... Ni håller vi i premiären. Det gör vi. God jul. Då får vi önska dig glad påsk igen, Bosse. Glad påsk, ja, den påsken i Göteborg. Exakt, det brukar sluta bra för oss. Du har döpt tomten till Bosse här. Tomten menar jag. Tack, tomten. Oj, herregud. Ja, men det här är... Vilken jul. Oj, oj, oj. Vilken jul. Det var exakt den här paketet jag önskade mig. Ja. Hur visste tomten? Nej, tomten har bra smak. Ja, men den stod ju, och för mig, den stod ju nummer 1 och 2 på listan. Så det är ju liksom, wow, vilken leverans. Ja, tomten var inte så påhittig med sina julklappar. Det var samma till alla, men tomten verkade brinna för den här julklappen. Ja. Ja, men jag tyckte att det fanns kärlek bakom. Bakom den här. Ja, det var otroligt fint att vi fick en så personlig klapp. Ja, det var ju härligt. Ja. Friskande. Vart var vi? Det enda som stod i körschemat här var att det skulle ske någon form av Secret Santa-utdelning. Och jag hade ingen aning vad det innebar. Och de var väldigt hemliga ute i redaktionen. Okay. Så nu vet vi. Mm. Okej, okay, men vi försöker ta oss tillbaka in i det här programmet på något sätt. Och vi ska prata... Om den jul som du firar, Gustav, och det var väl, du pratade med Aftonblad, var det där det började som att du blev så här du är julens julexpert här, och att du brinner för jul mest i Sverige, eller när startade det här? Ja, det var ju väldigt konstigt, men det var i oktober 2018. Jag var i Finland, som sig bör, och på en konferens och skrev att på mina sociala medier att nu var det 1 oktober och nu har liksom julkvartalet, liksom Q-jul har inletts. Och det tyckte ju då en av mina följare som är programledare på TV4, Anders Pilblad, att det här var ju roligt. För han var en julälskare och tyckte att nej, men kan vi inte göra en intervju? Så på skakelina från Helsingfors flygplats... I oktober så berättade jag om varför liksom började så tidigt och så vidare. Mm. Och sen som alla goda berättelser så innehöll det ju konflikt. Därför att av någon anledning så kände ju sig Tony Irving och Edward Blom manade att resa sig upp
emot detta traditionsbrott. Och uttrycka detta också i media förstås. Jag antar att de ringde till media, för att jag vet inte, de kan inte liksom... Ingen kan ju bara tänkt, vi ringer Tony Irving och ser vad han tycker om det. Så de måste ju i vrede ringt in till Aftonbladet och sagt att det här var fruktansvärt. Exakt, Gustav är galen. Ja, men det var ungefär vad de sa. Och det blev ju pushnotiser på det här. Aftonbladet är Nordens största tidning och pushnotisade traditionsbråk. Det var rätt bisarrt faktiskt. Och sen så var det ungefär, under de här 3 månaderna, nationell media för mig varje vecka. Ja. Och sen har det fortsatt. Så du vet att när vi kommer in i oktober, november där någonstans, då kommer det... Ja, men det gjorde det i år också. Jag fick telefonsamtal både från Sveriges Television och en del andra tidningar och radio. Och så här, men jag kan inte kliva upp 3 på morgonen i New York för att göra en intervju mer om julen, försökte jag säga. Och det blev inte så i år heller. Men ja, det, intresset kommer alltid när det lackar mot jul, det vill säga i oktober. Ja. Och då måste man ju fråga nu då, speciellt i år, du som både fotbollshälskare och julälskare, nu när Premier League har en omgång som går klockan 15 på julafton. Mm. Vad tycker du om det? Jag tycker det är synd. Ja. Det är, man får ju titta ändå. Ja. Men det är väl inte, givet det du säger, så är väl inte det vanligaste man gör på jul, så att säga. Nej. Och hur ändå hedonistiskt det låter att börja med jul i oktober, vilket jag någonstans har lite förståelse för, så är ju då det motsatta på själva julafton. Väldigt strikt. Med att allting ska göras exakt likadant. Så att jag kommer ju sitta där och titta på Kalle. Men liksom också ha... Second screen. Ja, second screen. Mobilen. Och eller är det lite... Kalle på second screen? Ja. Nej, det tror jag inte jag kan sälja in. Och sen dessutom har vi lite olika Premier League-lag i familjen. Så att, vilket är ditt? Arsenal. Arsenal, okay. Mm. Vilket är Fredriks? Oh, han har nog ingenting och han tycker det är lite jobbigt för min bror hejar på Chelsea. Så han vill liksom inte välja, tror jag. Men, okay, så det är eventuellt din bror som skulle kunna trycka upp den på stora tvn då? Ja, precis. Med tanke på att det är Chelsea som spelar. Ja. Men så skulle du säga att den här, din passion för jul är något uppförstorad? Eller är den ändå i linje med hur du själv upplever den? Ja, det är väl en blandning. Det är klart att som alltid i alla sådana här medianarrativ, det är förstorat och det är liksom lite twistat och det ska jag, lite comic relief. Men med det sagt så jag hittar ju samtidigt lite på. Jag börjar lyssna på julmusik i oktober och liksom börjar någonstans förbereda mig inför julen och börjar med vissa julaktiviteter. Långt mycket tidigare. Mm. Och det kommer ju upp mina tankar. Åtminstone har jag noterat när jag bor i Sverige. I New York är det lite svårare. Eftersom att det är 25 grader varmt i oktober. Och då blir det lite svårt att gå och känna att nu är julen och hörnet. Det förstår jag. Ja, Gustav Enfels julkvartal har vi plockat fram här. Och en tidslinje. Mm. Och då får vi... Var ska vi börja någonstans? 1 oktober. Mm. Julmusiken sätts in. Ja. Ja, den går hård då. Mm. Ja, och det är absolut Mariah Carey, men det är också allsköns blandning av Carola och Bruce Springsteen och så. Jag har en egen spellista som blandar gott och blandat. Ja. Vem är liksom Mariah Carey den största julartisten för dig? Eller? Inte för mig, men i världen får man väl säga det. Ja. Men sen, eftersom att jag har graviterat mer och mer mot gubbrock rent generellt sett, så har jag väl landat nu i att julmusiken från Bob Dylan och Bruce Springsteen och Tom Waits har en jätteintressant. Christmas Card from a Hooker in Minneapolis är en rätt intressant jullåt som han har skrivit. Och då har jag liksom blivit mer åt det hållet. Men det är klart att Mariah Carey och Carola och Tommy Körberg, de har sin plats i julsfirandet. Mm. Slutet av oktober, lite lättare pynt. Ja. Har vi skrivit in här då? Ja, men det måste ju upp lite så kylskåpsmagneter som är tomtar. Men sen också lätt introduktion av små tomtar runt om i lägenheten. Ja. Mm. Det är väl främst det. Ja. Påminner om min sambo, hon är också väldigt så här, hon, så fort det blir lite kallare, lite mörkare, då känner man nu kliver vi in i julen. Och jag har ingenting emot det. Det är väl mer bara att om jag tänker att hur länge jag väntar, så mer trevligt kommer det bli när det väl sker, att jag vill ge det så lång tid som möjligt tills det
tills man kommer in i julen. Ja. Jag tänker då kanske kommer in utan mer, men det kan också vara. Alltså min tanke är också att så här, alltså folk som har liksom tomtar uppe i oktober, då tänker jag att de aldrig har tagit ner det. Ja. Att det är den här grannen liksom, som man ser på gården som har liksom, ja, men julpyntet året om, som alla typ skojar lite om och tycker det är lite märkligt liksom. Mm. Men det är fint att ni... Nej, men där är ändå ganska strikt. Det ska ner liksom. Det ska packas ner. Man ska ju förbereda vårens inkomst och så. Och då, ja. Har du ett datum när det packas ner? Jag försöker väl hålla 20 knut. Men det har inte alltid... Ibland ryker det lite tidigare. Jag har haft några nyårsfester. Då det inte känns jättekul att ha kvar julgranen och tomtar överallt när man planerar någon form av nyårsfest. Så ibland har det åkt ner lite tidigare. Mm. Ska vi se, det vill också hädersskär sig med svenska folket, tror jag. Att göra det i oktober, inte till oktober, men det tror jag. Annars är jag många med på liksom Mariah Carey i oktober ändå. Här uppstår konflikten med Tony Irving och gänget. Ja, absolut. Och säkert även mindre då. Ja, men andra vanliga människor också, så att säga. För att jag skippar ju helt Halloween. Ja. Fullständigt ointresserad av... Det hedrar dig, däremot. Ja, men det är ju bra. Men sen är det början av november. Då introduceras julmat i den vardagliga kosten. Ja. Den vardagliga kosten. Ja. Jo, nej, men det stämmer. För att då kan man ju... Man ska ju ändå äta frukost, lunch, middag. Mm. Och då kan man ju... Ja, då kan man ju byta ut pastan och riset och sånt där mot en lättare introduktion av köttbullar, potatis och rödbetssallad till exempel. Ja. Eller en sillfrukost. Eller en, ja, vad ska man säga, rödkålen. Mm. Sitter ju fint tillsammans med lite julkorv, potatis. Om man ändå ska göra potatisgratäng, man får inte byta om lite och göra lite Jansson istället. Mm. Så att, ja, det trycker på där. Ja, men det här köper jag. Mm. Det här är bra öppning för jul. Mm. Mm. Sen är det slutet av november, då är det julbordssäsong. Ja. 5 veckor av att bara ta sig igenom alla stadens julbord. Ja, och det är ju en härlig tid. Det är en blandning av att liksom söka upp och naturligtvis... det är ju ganska dyrt också. De blir väldigt dyra julborden och som student så är det inte... Det är så vänligt mot plånboken. Men man kan ju också bli inbjuden på julbord och sådär. Så att jag söker upp alla möjligheter. För det är någon härlig tradition. Att liksom arbeta sig igenom ett julbord 7 gånger. Som tittar vad som skiljer sig åt på de olika julborden. Ja. Vi hade Myggan här inne precis. Han skröt väldigt mycket om att han gick 6 gånger. Men du tycker att det är lite underkant, va? Ja, då skippar han ju ett steg. Ja, exakt. Alltså, då skryter i onödan. Ja, det är ju lite konstigt. Ja. Det är alltså 7 steg. Ja, det finns ju egentligen ännu äldre traditioner som vidhåller att man ska ha antingen 10 eller 11. Allt det beror egentligen på vad man har på julbordet. Så, och i och med att julborden håller på att moderniseras och börja ta bort lite såna här gamla klassiker så har väl omgångarna minskat. Jo, vilka är de 7 stegen? Du har ju då sill, du har kallt, kallskänka så att säga, lax och julskänka och sånt. Sen har du lättare varmt, sen så har du, vad heter det, juldesserter, ostar och sen så har du godis. Och då till exempel, det man har tagit bort då, du har ingen lutfisk, du har inte... alltså gröt. Just det, just det. Så att det är några steg som att man kan radera några till julklassiker. Mm. Okay. Hur ser möjligheterna ut i New York för julbords? Ja, men mycket svaga. Ja. Mm, tyvärr. Jag har levt lite på att jag hade några släktingar som kom över Thanksgiving och lite vänner som kom över i oktober och de kunde ju då ta med sig svensk sill och lite annat gott. Mm. Julknäcke till exempel. Mm. December då, en intensiv stegring mot jul. Musik, mat, glögg, pyssel, julfilm, julkalender, ljuskläder. Allt ökar för varje dag, är det så? Det är bara... Ja, så är det faktiskt. Det är bara så här, gå upp på morgonen, sätta igång Spotify-listan och sen så värma upp julkaffet och äta julskinkmackan till frukost. Ja. Eller... Nej, men det är fullt fokus. Ja. Det låter... Alltså jag gillar det. Alltså jag blir lite sugen på att gå hem och lyssna på massa julmusik nu. Bara nu pratar om det. Men veckan innan jul då. 2 julaktiviteter per dag. Julgran och julklappar. Ja. Nu har det ju blivit ännu mer så eftersom att det är den tiden jag har kommit hem från New York. Men annars så är det så att bokar upp mig på luncher och middagar med vänner och familj.
Ja, som flera aktiviteter per dag. Är det så att du har, brukar du vara ute i god tid att du har alla julklappar klart och sånt? Eller är det liksom springer omkring den 23 på Åhléns City och försöker hitta stressklappar? Jag tycker att det är en del av skärmen. Inte just den 23, men den 22. Ah, det är en bra dag. Då är det liksom, det är skärmigt att gå ut och köpa allting. Mm. Sen så, i och med att jag bor i Täby, så går jag över i Täby centrum. Men ja, det är väl samma. Folk är galna. 23 på kvällen, alltså innan allting stänger. Mm. Då är det jag och typ alla grabbar i 30-årsåldern som är där. Då sitter jag med alla inte grabbar i 30-årsåldern och spelar bingolotto. Så att under uppe sitta kväll. Ja, det är också en del av traditionen. Ja, naturligtvis. Ja, naturligtvis. Ja. Ja. Ja, nej, på fredag kommer man alltså kunna se dig i Täby centrum då springa omkring. Ja, det är faktiskt inbokat. Det står i min kalender. Ja, min digitala kalender. Så att, yes. Vi ska, innan vi avslutar, Gustav, så har vi plockat fram lite jultröjor från några allsvenska klubbar. Mm. Inte bara allsvenska, utan nu har vi en superettan klubb också. Men, och så får du väl säga vad du känner kring dem helt enkelt. Och vi börjar med AIK. Ja. Och där har vi ju Gary Sundgren. Där det står, have yourself a Gary Little Christmas. Ja, den var ju lite skojfrisk. Men den är inte jättefin. Alltså jag förstår ju att liksom AIK, Gnaget och så vidare. Men särskilt om man bor i New York, så är det svårt att romantisera råttor. Mm. Och jag liksom känner inte att det är en del av en Mary eller Gary Christmas. Känner du också att man kanske inte har experimenterat så mycket med AIK-färgerna för att få fram en julstämning heller? Nej. Färgerna är fina, men det är inte så mycket jul över. Nej, nej, den är, ja, jag hade inte haft på med den. Nej, det kanske också av andra skäl. Ja, exakt. Jag måste declare an interest här. Jag är ju djurgårdare då. Precis. Exakt, ja, precis. Sen har vi Hammarby som har en bild på deras supporter då, Johan Tomten Johansson. Ja. Klassisk Hammarby-supporter som gick bort 2008. Mm. Men ja, han var känd som Tomten för att han hade det där skägget som... Ja, och det är ju väldigt roligt. Det är väldigt bra. Mm. Sen är det ju väldigt mycket då en tröja för inbördes beundran. För att det är inte alla då som naturligtvis har en relation till denna Hammarby-gigant. Men i övrigt så, det som Hammarby gynnas av är ju att grönt är ju en central julfärg. Så att det känns ju juligt i övrigt. Mm, mm. Så man kanske inte behöver ha en relation till den här personen heller, för man kan ju också missuppfatta det som tomten. Mm. Det kan ju funka även liksom, ja, just det, lite dubbeltydigt. Det är tomten, ja. Fast med bara en glasögon typ. Ja. Sen har vi Djurgården då. Ja. Och ser ut så här. Oj då, det var ju vackert. Oj vad fint. God jul står det. Ja, det tycker jag också är skojfriskt och trevligt tänkt. Ja. Är det den vackraste jultröjan du har sett? Ja, jag tror faktiskt det. Det ligger ju där uppe. Jag har ju några tidigare årsvarianter. Mm. Men den här var väldigt fint. Det där är ju en söt liten björn. Sen är inte den så julig. Alltså just björnen. Men den är ju söt. Det finns i alla fall lite snö med på tröjan. Ja. Och en kappsäck. Precis. Och så naturligtvis våra arenor, ser jag. Ja, just det. Sen har vi blåvitt. Mm. Och... Vissland, så står det så här, ja. Här är 2022 då. De har väl lanserat den i år säkert också, men vi kunde bara hitta den här i Blåvitt-shoppen då. Mm. Mm. Ja, vad säger vi här? Ja, den är på rea och det kan man ju förstå. Den är också svår. Alltså. Det är inte mycket jul över den. Faktiskt. Jag vet att det brukar vara en sån grej med blåvitt jultröjor, att de ska vara så gräsliga som möjligt. Ja, det är för sig. Och jag tror att tidigare så fanns det till och med så här omröstningar där man kunde rösta mellan liksom två riktigt gräsliga tröjor. Ja. De ska vara riktigt tacky. Ja. Jo, ja, de lyckas. Men den är... Och det är ju kul att de skriver god jul, för annars hade man ju inte misstagit det där för att vara en jultröja. Nej, helt korrekt. Det är alltså Torbjörn Nilsson då, som finns på tröjan. Ah, är det som tröjan? Är det, okay. Ja. Sen har vi Häcken, som kör den här varianten. Mm. Ja, men den är fin. Den har ju lite snygga emblem sådär. Sen så, och det är ju inte så mycket Häcken kan göra åt det. Men gult är ju verkligen inte en julfärg. Alltså
det är ju någonting som inte skapar julassociationer här. Mm. Utöver då att de liksom fina tomte och snögubbe och sådär. Men, gul jul. Ja, vad betyder det? Ja, det är oklart. Det är gul snö som är. Mm. Exakt. Sista då, det är Degerfors. Mm. Och ja, den och ser ut så här. Den. Ja. Ja, det här borde inte vara på rea. Nej. Ja, det där är det där, återigen gynnas jag av att de är rätt färg med det röda. Verkligen. Men jo, men den är fin. Och det är också rätt rätt förkortning DIF. Ja, precis. De har tagit de gynnas ju av det också så att säga. Nej, men det är kul och det är roligt att de anspelar på mer på naturen då med julgranar och älgen och sådär. Så att ja, men den var fin. Mm. Det är Värmland för mig alltså. Mm. Ja, verkligen, verkligen. Allsvenskans finaste julträd. Mm. Mm. Men eller? Gustav, ja, nej, jag tror vi såg den några bilder tidigare. Men för du tänker på Blåvista, ja. Ja, just det. Ja, klassiker. Nej, men Gustav, jag vill också fråga dig bara om man kastar tillbaka till lite mer till fotbollen. Mm. Din far har ju verkligen klivit in i fotbollen nu ordentligt. Känner du något sånt sug med tanke på ditt stora fotbollsintresse att jobba med fotboll någon gång i framtiden? Nej, det gör jag inte. Och inte för att jag inte älskar fotboll. Men jag tror att jag har inte det engagemanget att engagera mig i fotbollsrörelsen. Och ser en annan bana för mig att jag vill jobba med andra saker helt enkelt. Och är fullt nöjd med att vara Djurgårdssupporter och titta från soffan. Mm. Och hur känns det för din del då att Fredrik klivit in som ordförande? Ja, men det tycker jag, det är ju alltså jätteroligt. Dels för att fotbollsrörelsen är så stor och populär, den engagerar så många människor i Sverige, den berör så många människor och för att han själv då har ett så stort fotbollshjärta och varit intresserad så himla länge och så känns det kul att han fick förtroende att fortsätta sin samhällsgärning fast nu i fotbollen och så vidare som ju utöver allt det vi älskar med att titta på fotboll naturligtvis spelar en så viktig roll i samhället. På andra plan så att säga. Så att, det känns ju väldigt roligt. Och bemötandet som han har fått nu efter en tid i rörelsen. I och med att i början så var han ju inte liksom helt känd som fotbollsrörelsemänniska. Men bemötandet nu efter 9 månader på uppdraget eller så är väldigt fint. Jag har försökt få ut honom. Du får rycka lite genom under julen här och säga att... Ja, han har ju fått ett present här. Precis. Ja, en bra... Ja, det kanske kan bidra. Men jättekul att ha dig här. Verkligen. Jättekul att vara här. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Man kom verkligen i julstämning nu. Verkligen. Ja, alltså, jag hade faktiskt, för jag gillar julen, men jag har liksom också, det finns ju den här gruppen där det är så här, nej men julmusik är så sekt och det är, man bara hör samma låtar om och om igen. Och så det liksom kan äta sig fast lite grann, så känner jag att man är liksom... Det finns en liten del som är anti bara av det. Men sen när jag kom hem någon kväll så stod jag lagom av så för att se, nu ska jag sätta på julmusik. Så gjorde jag det och så var det så jäkla nice. Mm. Och så kände jag, varför har jag inte gjort det här varje dag i december som Gustav kanske gör. Exakt. Ja. Det är trevligt. Där är vi. Men vi är tillbaka imorgon igen med nytt fotbollsmorgon. Och sen så kör vi även ett avsnitt på lördag. Så att det är 2 avsnitt kvar här av fotbollsmorgon innan vi stänger för det här året. Stort tack för att ni har tittat och lyssnat. Idag är vi tillbaka imorgon igen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.